Välkomna kära festivalbesökare till våran livesändning från Webhallenfestivalen om kväll, där kvällens ämne är mobiler. Vi kommer att, som de tidigare gångerna, kommer vi att kika lite på vad som har hänt förra året, det vill säga 2020, och vad som komma skall 2021. Vi kommer också titta lite på skillnader på premium- och budgettelefoner. Vi kommer även prata lite grann om insidan på telefoner, vilket jag är ganska intresserad av att veta vad det faktiskt spelar för någon roll. Med mig ikväll har jag Joel Oskarsson från surfa.se. Varmt välkommen, Joel. Stort tack. Det är roligt att vara här. Det är superkul att ha det här. Mobilguru och opartisk journalist från surfa.se. Du kan väl berätta lite grann om dig själv, Joel? Ja, visst, jag är journalist som sagt. Jag jobbar med konsumentelektronik och främst med smartphones. Men så är jag även chefredaktör på Nordic Hardware som skriver om datorer. Och ikväll så är jag här som journalist. Och man kan säga, dels så här vill jag säga att jag är inte betald för webbhallen att vara här. Utan jag är här som konsumentjournalist för att förhoppningsvis ge så bra information som möjligt. Och jag jobbar alltid eftersom utifrån journalistiska principer, och det är min roll här. Och det är vi så glada att du är här, och det vill vi också. Vi vill veta mer om mobiler, absolut. Jag tänkte att vi drar igång helt enkelt, och så tar vi en liten tillbakablick på 2020. Joel, vad var det nya och heta 2020 i mobilvärlden? Ja, det finns väldigt mycket att prata om, men man kan säga att 2020 var väldigt fyllt av mycket ny teknik som inte alltid nödvändigtvis fungerade så jättebra, men ny teknik fanns det. En sån sak var ju 120 Hz bildskärmar på smartphones som blev en här standardgrej. Det hade funnits till viss del innan dess, men många flaggskeppen tog det som en standardgrej. Ja, så att på bildskärmssidan var 120 Hz en så här riktig stor nyhet för hela branschen. Ja, det kändes faktiskt, det kändes jäkligt coolt att de tog det klivet uppåt nästan, vad ska man säga, så datorskärmsfrekvenser. Hur stor skillnad är det? Alltså hur mycket smoother är det egentligen när du sitter där med din mobil i handen? Ja, det är jättestor skillnad tycker jag personligen, och jag tror att många konsumenter också märker av den skillnaden. Ja. Samtidigt så är det en sån grej som nog är mest märkbar när man har haft en stund och går tillbaka. Det kanske inte för alla är en sån här uppenbar sak direkt när man får det att wow. Man kanske tänker den här telefonen känns snabb, man kanske inte förstår varför. Men sen när man går tillbaka till en 60 Hz-skärm så märks det väldigt tydligt. Ja, men det kan jag verkligen tänka mig. Det brukar ju gärna vara så där. Man provar någonting nytt och så bara, nej men okej, ja men det är väl soft, I guess. Och sen så går man tillbaka och bara, gistanes, hit går jag aldrig hem. Precis. Och så under 2020 skulle jag säga just med 120 Hz-skärmar så introducerades det ganska tidigt på året, och det var en sån här ny teknik som ganska ofta med ny teknik så tar det en stund innan det fungerar bra. Mm-hmm. Till en början med många av de tidigare modellerna så fanns det en del problem med 120 Hz, till exempel i batteritid. Men vi såg faktiskt redan under 2020 att tekniken förbättrades både på processorsidan, mjukvarusidan men även bildskärmsidan. Som gör att vi kan prata om framtiden här snart, men 120 Hz var kanske delvis en lite omogen teknik 2020, men en väldigt trevlig teknik som jag är glad att vi har nu. Ja, ja men absolut. Och det är skönt att det går framåt också. Var det någonting mer under 2020? Oh ja, jag har min lista är lång här, vet du. Keep them coming. 5G är ju givetvis en självklarhet och blev en självklarhet under 2020 även för många billigare modeller. Och det var ju alltid roligt att se. Sen på samma sätt lite som 120 Hz så fanns det ju delar av 5G som kanske var lite omoget 2020. I Sverige ganska uppenbart så hade vi ju knappt några 5G-nätverk till exempel. Nah. Så att återigen så är detta en teknik som blir mer mogen här under detta året, men som i detta fallet åtminstone så kan man åtminstone dra nytta av tekniken från 2020 in i kommande år. Men man kan väl säga så här, mycket ny teknik under 2020, 120 Hz-skärmar, 5G-teknik som kanske inte var helt moget för användare 2020, men som vi är glada för att vi fick under det året, för att nu blir den billigare framöver. Men så 120 Hz-skärmar,
5G-teknik. Mm. Kamerateknik förändrades också. Ja. Vad var det stora... Ja, precis. Jo, det är väl det som de flesta ofta också i alla fall skyltar med som tillverkare, just med så här kameror, att ha det så här. Vad var det som hände med kameror just då? Alltså, kamerateknik har ju utvecklats jättemycket, särskilt de senaste 5 åren. Så att detta är inte någonting unikt för 2020. Men under 2020 så såg vi mycket nya, stora sensorer, väldigt högupplösta sådana, som än en gång kommer återkomma till detta temat 2020. Mm. Att många av de här nya teknikerna fungerade delvis bra och delvis dåligt. Vi såg vissa modeller som till exempel hade lite problem med fokus och sådana saker på grund av den här lite spännande nya tekniken som inte fungerade 100%. Ja. Men utöver det så såg vi även periskopkameror bli en grej. Flera tillverkare som hade det. Okay. Och det är alltså kameror som har speglar i sig, så att när ljuset kommer in mot kameran så vänder ljuset 90 grader in i telefonen, så att man kan ha optiken liggande längs med telefonen. Det är att man kan ha en mycket längre optik, och i praktiken så betyder det att man kan ha då optisk zoom eller en optisk telefotokamera som har mycket mer zoom än vad man haft tidigare. Och det var ganska många modeller som hade det under 2020. Nu pratar vi specifikt om den här ultraklassen av flaggskepp som har den här benämnas som väldigt dyra modeller. Men det var definitivt som tekniskt framsteg som vi såg. Men och den zoomen dock, alltså, kunde man fortfarande behålla den, alltså en kvalitet också på sitt fotograferande? Så att, eller även fast du kunde zooma jättemycket, blev det superpixligt? Ja, en jättebra fråga. Det är ju med de här telefotokamerorna, så är det ju optiskt som man zoomar in. Ja. Sen så i slutändan så måste man ju ha en sensor som är bra också. Mm. Och där är det så att den här sensorn som man har till de här periskopkamerorna är ju inte riktigt lika bra som den huvudkameran som man har. För man lägger ju mest krut på själva huvudkameran som de flesta använder. Så att riktigt så bra som den vanliga kameran är, var de ju inte. Nej. Men om man jämför det med tidigare telefotokameror och till exempel digital zoom, så var de häpnadsväckande bra till viss del. Sen var det flera tillverkare som gärna överdriver lite med hur bra de är och säger att det är 100 gånger zoom och sådana saker. Och då blir kvaliteten inte särskilt bra. Men inom rimliga gränser så är det en innovation som gör att man kan komma mycket närmare sitt motiv och faktiskt ha riktigt bra kvalitet. Mm-hmm. Ja, men shit vad ballt att det, och att det fungerade så pass bra också. Speciellt då eftersom det verkade varit en så pass ny teknik som dök upp. Mm. Ja, supercoolt. Ja, annan grej som jag kan nämna för att fortsätta. Ja, självfallet. Är väl att 2020 började med en ganska stor pessimism kring prissättning. Okay. Med den här nya tekniken som kom, bland annat 5G-teknik som ansågs nu vara självklarhet för alla modeller. Så med den här 5G-tekniken och avancerade modem och sådana saker, så var det många som tänkte att det här kommer bli väldigt dyrt. Mm. Och så var det faktiskt typ första halvåret av 2020. Men under andra halvåret så såg vi att tekniken ganska snabbt blev mer tillgänglig. Så den skräcken som många hade blev inte så stor. Så att vi fick faktiskt modeller med riktig flaggskeppsprestanda och sådana saker för bra priser på ett sätt som många inte trodde att vi skulle få. Mm. Och det tyckte jag var en positiv överraskning som under när 2020 gick. Liksom. Ja. Ballt. Ja, är det någonting mer under 2020 som du känner är värt att nämna som var? Jag har ju nämnt ganska mycket nu om flaggskeppsmobiler och OLED-tekniker och sådana saker. Och det finns ju mobiler som inte kostar så mycket pengar också. Och även där finns det ju trender. Ja. Och generellt sett så fungerar det ju så att flaggskeppsmobilerna introducerar ny teknik, och sen så kommer det allt eftersom den blir billigare mer tillgänglig för budgetmobiler. Mm. Och en sak som vi såg i flaggskeppsmobiler var för kanske 3-4 år sedan var ju att de började ha väldigt många kameror inbyggda i sig. Det kan vara 2 kameror, 3 kameror, 4 kameror, 5 kameror kanske till och med på baksidan. Ja, precis. Jo, men där känner jag igen att det var liksom helt plötsligt så var det som en liten vägg av kameror på baksidan av telefonen. Exakt. Och under 2020 så kom den trenden till även de billigaste telefonerna. Så att man får den funktionaliteten i sina kamerasystem även om man inte betalar så mycket. Mm. Och det är alltid roligt att se en ny funktionalitet i budgetmobiler. Mm. Just bland budgetmobiler så är det dock en trend som jag upptäckte visar sig vara kanske inte nödvändigtvis absolut bäst för konsumenter, för att i slutändan så
är inte budgetarna tillräckliga för att göra mer än en bra kamera. Så att man fick en bra huvudkamera och sen fick man lite extra kameror helt enkelt. Och det är ju liksom en balansgång där mellan att ha möjligheten att till exempel ta en vidvinkelbild som man inte kan med en vanlig kamera och att inte ha den överhuvudtaget eller att ha en dålig kamera. Och många budgettillverkare har helt enkelt valt att ha mindre bra kameror men ändå ge konsumenter den möjligheten. Men det är en sån sak som definitivt kom under 2020. Många kameror på alla modeller nu för tiden. All right. Men om man nämner just lite så tillverkare också, var det någon tillverkare som du känner så här utmärkte sig speciellt under förra året? Någon som gjorde någonting wow? Ja, alltså Samsung började året med Galaxy S20-serien. Det är alltid spännande. Samsung är ju världens största smartphone-tillverkare och gör produkter som i Sverige säljer väldigt bra. Så att deras flaggskeppsserier är ju jätteintressanta. Och den serien hade till stor del lite av de här problemen som vi har snackat om mycket ny teknik som är så ny att det kanske inte fungerar 100% i alla tillfällen. Nej. De var jättebra de produkterna som lanserades från Samsung. Och de satte liksom tonen inför året när det gäller ny teknik. Och när det gäller även de utmaningarna som finns med det. Sen när året gick så fanns det flera lanseringar som var intressanta. Ur ett svenskt perspektiv så tycker jag det är intressant att prata lite om Huawei som ändå lanserade produkter i Sverige. De hade både P40 Pro, Pro Plus. Och dessutom så hade de under slutet av året en modell som heter Huawei Mate 40 Pro som jag till och med har här. Så ser den ut. Där är så fin. Och den har en helt otrolig kamera, vilket är någonting som Huawei är otroligt duktiga på. Men ur mitt perspektiv så har ju Huawei det problemet att de inte har Googles tjänster. Nej, just det. De har ju för många konsumenter blivit ganska irrelevanta. Men man ska inte glömma att de fanns åtminstone i Sverige under 2020. Ja, precis. Ja, det var de som var lite i hetluften där, om jag minns det hela rätt, va? De är ju fortfarande i hetluften får man ju säga. Sen har vi ju givetvis Apple också som gjorde en ordentlig stor lansering och där intresserar de ny design, sådana saker som ofta säljer iPhones. Men även ny teknik. Vi snackar om 5G och andra förbättringar. De är ju även ganska ledande inom processorer och sådana saker. Så att jag tyckte det var ett jätteintressant år även för Apple. Särskilt ur mitt perspektiv så tycker jag det var intressant att de introducerade en lite billigare standardmodell som då ersatte iPhone 11. Men som hade betydligt mer kompetent hårdvara. Okej, vad är det för modell för den? Ja, det är helt enkelt iPhone 12. Det är den vanliga du menar det så. iPhone-modellen. Precis, ja. Så att tidigare iPhone 11 har jag tyckt varit ganska till exempel dålig modell för att bildskärmen till exempel så var ganska föråldrad och dålig. Men nu har de förbättrat den grundmodellen och det tycker jag är jätteroligt. För att under sista halvan av 2020 så var det lite av en sån trend faktiskt. Jag snackar om Samsung introducerade och började 2020 med väldigt tekniskt avancerade produkter. Så avslutade man året med en telefon som lite har samma DNA som iPhone 12 när man pratar om lite billigare modeller som ändå har hög kvalitet och bra komponenter. Det här, så här ser den ut. Samsung Galaxy S20 FE heter den. Fan Edition står FE för. Och den introducerades med en del kompromisser som sänkte priset betydligt. Men som jag ändå är ett fan av för att de kompromisserna man har gjort är ganska bra. Man har gjort skärmen lite mer lågblöst till exempel. Man har en baksida som är gjord av plast istället för glas. Med det sagt så har den fortfarande metallsidor så den känns väldigt stadig i handen. Och så har man justerat kameran lite så. Och det gör att man får en telefon som är väldigt bra. I detta fallet som har väldigt bra batteritid till exempel. Och som är väldigt pragmatiskt designad. Som är väldigt passande för många vanliga konsumenter och då har en prissättning som är betydligt mer passande än vad många av de här väldigt dyra flaggskeppsmodellerna är. Så att vi började året väldigt extremt så avslutade det kanske lite mer pragmatiskt, vilket jag är ett fan av. Ja, men det förstår jag. Sen finns det ju från Samsungs sida så finns det ju
många exempel på att de gör ganska extrema modeller. Och det kanske ultimata exemplet är ju den här telefonen. Den kanske ser ut som en vanlig telefon, men i själva verket så går den att vika ut. Så det är en vikbar smartphone. Ah, säga, jaha, den vill vika sådär också. Okej. Okay. Ja. Men på insidan så blir det som en liten surfplatta nästan. Ja, men precis. Och detta är ju den andra modellen som Samsung lanserar i den här serien av produkter. Ja. Nyheterna i den här modellen som lanserades då under 2020 är främst att skärmen på utsidan är jättemycket större. Ja. Och jag blev faktiskt personligen överraskad över hur mycket bättre det gjorde den här som en smartphone. Ja. Jag har själv varit ganska tveksam till om vikbara smartphones verkligen är så smart i nuläget, för att det finns så många utmaningar kring det. Aha. Ska man ha en vikbar skärm så behöver man till exempel ha en plastskärm som kan vara lätt att repa och sådana saker. Ja. Men det som gör den här telefonen så bra tycker jag är att skärmen på utsidan är tillräckligt stor och tillräckligt smal. Mm. Att den här telefonen, trots att den är ganska tjock, är ganska enkel att hålla med en hand och faktiskt använda med en hand. Ja, så mycket av användandet kan göras på den yttre skärmen. Okay. Så att man kan använda den som en ordentlig smartphone. Ja. Och inte behöva använda två händer som man behöver göra när den är utvikt. Och trots det så kan man, när man har ett behov av en större skärm, helt enkelt vika ut den och kanske titta på YouTube på den här större skärmen. Eller ja, göra någonting som man använder den större skärmen är bra på. Så att under 2020 ska jag säga att med den här modellen och vissa andra vikbara modeller också, så har vi börjat närma oss en framtid av vikbara smartphones som ändå ser praktisk ut. Mm. Medan den tidigare, skulle jag säga, tidigare år har varit väldigt opraktisk och haft ganska mycket problem just med vikbara smartphones. Så 2020 var ändå, känns det ändå som vi ligger i startgroparna för väldigt ny smartphone-teknik. Ja, spännande. Just vikbara telefoner tycker jag ju är lite ballt. Jag tyckte att det var coolt redan när det kom för ungefär 100 år sedan. Men, men just nu när det ändå liksom är en smartphone också, så känns det ju som ren voodoo liksom, att de ens fungerar. Jag tycker att det är svinballt. Det är det verkligen. Det är något speciellt att vika ut den här telefonen och se en skärm framför sig. Och den här, dessutom så ser det verkligen ut som en skärm om man använder den framför sig. Det finns ju ett litet veck här i mitten där den viker sig. Ja. Men när man tittar framifrån så syns knappt det överhuvudtaget. Så det känns faktiskt som man använder en liten surfplatta. Och det är något speciellt att förvandla en smartphone till en betydligt större skärm, för att den stora skärmen ger dels en visuell impact, men även rent praktiskt att man kan göra saker som är väldigt svåra att få gjorda på en vanlig smartphone. Ja, ja, ja. Ja, men fan. Ja, men fan edition. Ja. men det här, nu blir jag är ju så nyfiken på de här, så att jag går in på skärmen på den som du liksom viker. Alltså hur materialet, är det fortfarande samma material vi pratar om som på en vanlig smartphone-skärm? Det är väldigt liknande material. Själva bildskärmen har väldigt många likheter med vanliga bildskärmar. Mm. Så det använder sig av AMOLED-teknik som många moderna smartphones gör. Mm. Sen är det ju en variant av den som är tänkt och designad för att kunna vikas. Men själva bildskärmen har väldigt många tekniska likheter med vanliga smartphone-bildskärmar. Mm. Sen är det ju så att glas används nästan alltid på alla smartphones för att skydda själva bildskärmen. Ja. Det är det som man tar på. Ja, precis. Och glas är väldigt bra för att det är väldigt reptåligt. Ja. För det är ett väldigt hårt material. Så att på det sättet är glas ett väldigt bra sätt att skydda bildskärmar. Problemet med glas är att det är väldigt svårt att böja glas. Ja. I detta fallet så ska man böja det ganska mycket också. Så att på den här modellen så kan man inte ha ett yttre glas som är böjbart. Just den här modellen har tekniskt sett ett jättetunt skärmglas som ligger i för att ge struktur. Ja. Men det är så tunt så att det går inte att ha på utsidan. Man kan inte ta på det för att det skulle vara alldeles för skört. Okay. Så då har man en plastskärm istället ovanför som då är det man tar på. Och nackdelen där är ju helt enkelt att plast är ett ganska mjukt material, så det är ganska enkelt att repa. Samsung har löst det problemet genom att ha ett inbyggt från fabriken skärmskydd som sitter ganska bra. Okej. Okay. Så att man skulle repa glaset så är det den skärmskyddet man repar
repar, och det här skärmskyddet går då att byta ut. Kanske inte, det är inte så smart att göra det själv, men man kan göra det hos Samsung då. Så att det här på insidan känns ju lite annorlunda också, och som sagt, det har inte samma egenskaper som glas. Så att vi är inte hela vägen framme i framtiden än. Men det finns definitivt materialskillnader som helt enkelt i nuläget, med så långt vi har kommit med tekniken, så måste vi lösa det på det sättet. Spännande. Ja, det är inte riktigt någon slags liquid glass av någon framtida Blade Runner 2049-slag här eller något sånt där. Var det några andra? Ja, ni får ursäkta mig, jag fastnar jättemycket på vikbara telefoner bara för att jag tycker att det är så himla roligt. Men kom det några flera, eller är det bara Samsung som hade gjort vikbar telefon? Samsung är definitivt ledande, och i Sverige så finns det inte jättemånga modeller. Motorola har ju en modell som heter Razer, och den uppdaterade man under 2020 med lite bättre processor bland annat, men den designen behölls liknande. Ja. Det är en modell som jag faktiskt personligen inte har testat, så jag kan inte uttala mig om det. Nej. Men den första modellen som jag ändå har klämt på, den är ju väldigt speciell för att den viker sig på åt andra hållet som en vanlig clamshell-mobil. Ja, men precis. Ja. Precis. Och den har dessutom en bildskärm som kan stängas ganska tätt. Och det gör den för att själva bildskärmen i nederkant är flyttas när man stänger den. Så den skjuter sig inom, själva bildskärmen skjuts inne i telefonens konstruktion för att kunna stängas så platt som möjligt. Ja. Så jag gillar verkligen den designen. Sen var som sagt den första modellen var lite underspesad. Okay. Och det var till stor del på grund av tekniska anledningar, att den designen man har är väldigt liten, så man kan inte få plats med så mycket komponenter. Nej, okay. Så den här nya modellen under 2020 blev lite bättre, men har fortfarande de begränsningarna, för att bra komponenter tar mycket plats, så enkelt är det. Ja, okej. Okay. Sen hade vi ju under 2020 också Samsungs motsvarande modell till Razer, och det var den här som går att stänga precis som en clamshell. Ja. Den heter Galaxy Z Flip. Den har också en intressant design, och jag tror ändå att för många konsumenter så är det en design som är väldigt attraktiv. Ja. För att man kan tycka att stora smartphones är till stor del krångliga för att det är svårt att lägga dem någonstans, kanske i en ficka, och få plats med dem. Yes. Så att kunna göra en vanlig smartphone mindre tror jag ändå att många konsumenter är intresserade av. Det tror jag också. Det är framförallt, alltså det är absolut någonting som jag känner tilltalar mig personligen också, just det här. Först och främst tycker jag bara att det ser något sådär, det är någon slags så här, vad ska man säga, tidigt 2000, slutet av 90, så här retro-känsla över det hela, just att ha en sån här clamshell-variant. Det känns lite coolt. Men absolut, jag tycker ju personligen om min smartphone kan få vara lite av det mindre slaget, för att när de blir så där stora så är det, ja, det är ju som man känner för. Så att absolut, jag kan verkligen se att det finns att man vill ha det här, att det finns någonting attraktivt med det. Så definitivt. Jag tror det definitivt kommer, vi är några år bort ifrån att de här produkterna är särskilt tillgängliga, både att de är praktiska nog för att vanliga konsumenter ska vara intresserade av det och inte bli frustrerade på det, men även för att de ska kosta tillräckligt lite. Ja, men som sagt, under 2020 så tycker jag åtminstone att det här är den första vikbara telefonen som jag skulle kunna tänka mig att använda. Okay. För att den är tillräckligt bra för det, och kompromisserna är tillräckligt små. Okej. Det är nice. Vad ligger just den där i för prisklass? Den har rört sig en gnutta, men jag tror man kan få den för runt 16-17 000 i nuläget. Så att den är ju väldigt dyr, men den har ju kostat betydligt mer när den lanserades. Ja, men det är ju precis som du säger också, att det är några år bort innan det kan liksom börja bli så pass, kanske en rimligare prislapp för en vanlig konsument, så om man utsätter sig för att lägga på. Sen får man ju säga också så att man utsätter sig själv för ganska stora risker när man har en sån här smartphone. För som jag sa, så den inre bildskärmen har ju materialval som gör att den är ganska, den är inte särskilt reptålig till exempel. Nej. Och definitivt så är det så att den här konstruktionen gör den ju inte så stryktålig kanske. Så att om man skulle råka spräcka skärmen på insidan till exempel, så kostar ju ett byte runt 8000 kronor av bara bildskärmen. Eller vad försöker de? Eller så får man ha en väldigt bra försäkring. Ja, den kan vi också köra på. Ja. Det är inte nödvändigtvis bara dyrt när man köper den, utan det är ju en speciell produkt som man får hålla hårt i också. Ja, precis. Ja, men verkligen.
Men om vi tittar på vad ska man säga, den andra sidan av 2020 då. Du nämnde, om vi tittar på lite det, vad var kanske inte så himla toppen? Fanns det, om det fanns något slags lite bottennapp så att säga? För du nämnde ju de här budget, eller vad ska man säga, de budget, vi kallar det för budgettelefoner, kallar vi det för nu, för enkelhetens skull. Men just med det här med kamerorna, att det är liksom, du har många kameror, men du får egentligen en bra, och sen är de andra, sure, de finns där. Det kan vara trevligt, men det kanske inte är av den bästa kvalitet. Finns det några andra saker du känner dök upp under 2020 som var så här? Ja, just det. Inte jättemånga. De flesta stora problemen som dök upp under 2020 kom tillsammans med ny teknik som jag redan har nämnt. Ja, precis. Alltså 120-hertz-skärmar till exempel, som var jättebra, som fortfarande är jättebra, men som inte var riktigt mogna under 2020. Så det skulle jag definitivt säga var ett ganska stort tema för 2020 bland flaggskeppsmobilerna. Ja. Sen får man väl nämna en sån sak som definitivt började under 2020, och det är ju bristen på laddare som inte inkluderas i lådorna som en specifik tillverkare börjar med. Och detta är ju ja. Detta är ju en trend som definitivt kommer börja under, eller fortsätta under 2021. Och jag tycker det är en jättelustig trend för att det låter väldigt lustigt. Smartphone-branschen är till stor del väldigt trenddriven. Så det har blivit att, alltså, innovationen är ju inte jättehög, så att för att sälja många av telefoner så vill man göra ändringar i design och sådana saker för att göra det till mode, accessoarer kanske. Så det går mycket trender i det här. Kameran ska ha ett visst antal kameror och de ska ha en viss design och sådana saker. Och i det så har det under de senaste, särskilt på Android-sidan, senaste åren funnits en trend om att snabbladdning är jätteviktigt, tycker de här företagen. Så att då ska man inkludera och bråka med varandra om vem som har snabbast snabbladdare. Jaha. Och det inkluderas ju då i lådan, och de här tillverkarna har lite olika tekniker för att göra detta på olika sätt. Och det gör att många av de här snabbladdarna är inte kompatibla med varandra, så det är därför man måste inkludera laddaren i lådan. Så att på Android-sidan de senaste 3-4 åren så har det varit ett riktigt så här snabbladdningskrig, vem som kan vara snabbast. Och det tycker jag blir väldigt lustigt här nu när 2020 börjar och in i 2021, att vi går från det till att inte ha någon laddare överhuvudtaget. Alldeles nyss ville ni att vi skulle ladda det jättefort, och nu ska jag inte ladda det alls. Vad vill ni? Ja, precis. Så jag kan definitivt se vissa fördelar med det. Visst är det så att de flesta konsumenter hemma har ju redan jättemånga laddare, och det kanske är onödigt att skicka med en laddare till. Man kan argumentera för att det finns miljövinster som vissa tillverkare vill påstå att miljövinsten är att man inte tillverkar själva laddaren. Jag skulle säga att en av de absolut största miljövinsterna är att själva lådorna blir mycket mindre, så att man kan ju skicka dem, de här produkterna, mycket mer effektivt. Det är sant. Och transporterna släpper ut ganska mycket. Ja. Så att det finns definitiva miljövinster i detta. Men jag tycker att det är en lustig förändring just med tanke på hur de senaste åren har varit, särskilt på Android-sidan. Ja, men jo, absolut. Och jag tänker mig att som konsument är det också lite så här, man bara, men jag borde ju få med någonting så att jag kan ladda den här på en gång när jag väl kommer hem. Men som du också nämnde, så nu är det ju många som har gått över till en, speciellt på Android då, så är det ju, det är väl bara Android antagligen som har den, alltså USB-C som en standard. Just precis. Ja, nej, exakt. Ja, och man har ju rätt, tillverkarna har ju rätt i att de flesta konsumenterna har ju en laddare hemma. Så ja, precis. Många är det nog inte ett stort problem, det tror jag inte. Nej. Men det, som sagt, i relation till hur branschen har sett ut de senaste åren, så är det en lustig förändring. Ja, precis. Och det, jag kan tänka mig att det är som en förklaring kan det ju låta lite så här lustigt också. Så här, men ni har ju redan laddare. Det är som när Blizzard frågade om inte alla hade telefoner. Det är lite så samma grej. Men jo, vi har det, men kom igen. Ja, men om vi blickar framåt då istället, eller var det någonting annat du kände under 2020 som var en... Jag kan väl nämna några saker som folk inte har snackat så mycket om. Ja, precis. Jo, men det är ju jättetrevligt. Ja, och
Då tänkte jag, först tänkte jag bara nämna en specifik smartphone som jag själv är ett fan av, som inte folk snackar så mycket om. Ja. Snackas lite mer om i Sverige än i andra länder, av anledningar som kommer bli uppenbara snart. Mm. Men det är Sony, som har haft några väldigt usla år de senaste åren. Det går inte bra för det företaget på smartphonesidan. Deras försäljning går ner i toaletten. Men deras produkter har blivit jättebra. Tråkigt för dem. Ja, det är jättesynd. Det är tråkigt för alla, för att jag hoppas på att de kan fortsätta. Detta är väl en av de mest underskattade mobilerna under 2020. Detta är Sony Xperia 5 Mark II. Okay. En ganska liten, kompakt mobil som på det sättet är ganska ovanlig. Den är väldigt smal, lätt att hålla i handen, jätteväl konstruerad. Mm. Och den har mycket av 2020 års nya teknik, såsom 120 Hz-skärmar, bra kamera och 5G och så vidare. Men den gör det och lyckas göra det med bra batteritid i ett kompakt format, vilket dessutom är extremt sällsynt, särskilt på Android-sidan. Så att Sony, även om de kanske ligger lite risigt till, fick åtminstone vad jag tycker var en fullträff under 2020 som inte så många har hört talas om. Ja, det var lustigt om vi ska... att det har gått under radarn. Om vi ska ta en lite bredare termer, så tänker jag att en sån teknik som kanske inte började 2020 men som började få fart 2020 kallas ultra wideband. Och här blir termerna lite svåra att hålla reda på. Vi försöker. För att det finns nämligen en 5G-teknik som brukar beskrivas, åtminstone Apple beskriver den i liknande termer, som ultra wideband. Ja. Och det kan också kallas för millimeter wave-teknik. Det är alltså en version av 5G-teknik som använder sig av jättehöga frekvenser för att höja bandbredden, särskilt på områden med väldigt mycket folk vid. Ja. Och visserligen så är det så att de amerikanska varianterna av iPhone inkluderar den tekniken. Men när jag säger ultra wideband så menar jag något helt annat som inte har med det att göra. Okej. Och det var därför jag ville säga det först, så att inte folk blir förvirrade. All right. Ultra wideband, eller UWB, är en teknik som man kan använda för massa olika saker. Men i grunden så är det en kommunikationsteknik som nu är inbyggd i iPhones. Men även som började under 2020 så kom den till Samsungs Note-serie och som nu har kommit in i 2021-produkter. Mm. Och det är en kommunikationsteknik som främst är tänkt att användas på korta avstånd, men som har lite speciella egenskaper. Och egenskaperna gör att man kan med väldigt hög exakthet mäta avståndet till produkter i närheten. Mm-hmm. Det gör att man kan interagera med saker i ens omgivning som också då har stöd för ultra wideband. Det kan till exempel i Apples fall vara att när man kommer fram till en av deras nya högtalare och håller telefonen i närheten, så dyker upp menyer på bildskärmen som gör att man kan styra den produkten. Aha, okay. Andra användningsområden som vi har sett från Samsung och som vi förväntas se från Apple här framöver är att man kan bygga in det i små prylar. Till exempel sätta en sak på sina nycklar och använda den här tekniken i smartphonen för att identifiera var i relation till telefonen som de här nycklarna ligger. Okej. Och det har funnits liknande teknik med Bluetooth tidigare för att mäta avstånd och se vad telefonerna är i relation till andra saker. Men en ultra wideband är speciellt för att det är väldigt exakt. Så jag förväntar mig att 2020 blir starten på ny teknik som vi kommer använda framöver, som gör det lättare för oss att hitta fjärrkontrollen när den har åkt mellan kuddarna, eller hitta nycklarna när vi har glömt var den ligger någonstans, eller kanske till och med hitta mobilen i sig. Ja. Det kan alltid vara bra att göra det faktiskt. Precis. Så ultra wideband är en sån teknik som verkligen fick fart, eller började. Det ligger i startgroparna under 2020, och det är en sån teknik som jag tror vi kan se i efterhand var ett viktigt steg, men som folk inte snackar så mycket om under 2020. Är det här någonting, alltså skulle det här kunna fungera likadant som Bluetooth? Jag tänker typ för hörlurar och dylikt och sånt där. Alltså har den samma funktion, att man kan koppla ihop saker och skicka information på det sättet? Tekniskt sett ja, men i praktiken så kommer det inte bli så, för att bandbredden är inte tillräcklig för att skicka ljud av hög kvalitet. Okay. Sen finns det olika sätt att implementera den här tekniken på. Men bland annat så kommer man behöva ganska stora sändare och mottagare för att få en större bandbredd. Aha. Så därför så
den här tekniken är egentligen inte ny. Den är ganska gammal och funnits sedan tidigt 2000-talet och sånt där. Men okay. då har den främst använts inom industri. Mm. Så i logistikcentra och liknande så kan man ha kommunikation mellan olika produkter där kommunikationsbehovet inte är så stort. Men man vill vara väldigt snabb och man vill ha ytterligare information som till exempel avstånd och sådana saker. Nu har man ju lyckats minimera detta ner till väldigt små kretsar som man kan få plats med smartphones. Mm. Men det kommer nog främst vara applikationer som är relaterade till avstånd till att hitta produkter och sådana saker. Sen kan man definitivt skicka små mängder information. Det är definitivt möjligt. Men vi kommer inte troligen skicka bilder till våran TV med ultrawideband, tror jag inte. Kommer inte byta ut Bluetooth riktigt än kanske? Nej, även om många kanske vill det så... Ja, det kanske börjar bli lite dags, blåtand. Oh well, oh well. Är det något annat som du tänker på, eller som dök upp som inte riktigt fick synas i rampljuset? Som nej, jag tror jag är nöjd där faktiskt. Ja, ja, men spännande. Men då tycker jag att vi tar och blickar lite framåt då. Som det lät så fanns det ju en hel del som hände under 2020 som förhoppningsvis får blomma ut nu under 2021. Vart börjar vi någonstans? 2021? Jag tycker vi fortsätter med den här röda tråden som jag har lagt upp om vad som hände under 2020. Och 2021 så förväntar jag mig att den tekniken som etablerats under 2020 kommer att bli stabil och ge bra användarupplevelser. Mm. Så vi börjar med 120 Hz-skärmar till exempel, så har vi redan sett bevis med Samsungs nya S21. Här har vi den grundmodellen som har 120 Hz-skärm. Ja. Och vad vi redan ser i de här modellerna under början av året är att batteritiderna till exempel har blivit mycket bättre jämfört med förra årets modeller. Mm. Och det är ju, batteritid är ju någonting som de flesta bryr sig om på någon grundläggande nivå åtminstone. Ja, jo, men så är det ju. Så att det är jätteroligt att se, och jag förväntar mig att vi ska kunna se mer av det under 2021. Att vi ser fler optimeringar för den här nya tekniken som gör att nackdelarna med de nya balla funktionerna blir betydligt mindre. Mm. Och det är jag väldigt taggad på att se. Ja. Ja, men samma här. Jag antar att det är just att de slukar batteritid är väl, eller slukar energi, batteri är ett av de stora problemen som finns just nu då. Exakt. Några andra saker som vi kommer att se under 2021 tror jag är de här superupplösta sensorerna som jag snackade om från förra året. Dels så kommer vi se dem reda ut sina problem, och det har vi redan börjat se i de här S21-familjen. Ja. Vi kommer se dem reda ut fler problem även när det gäller pris till exempel. För det kommer komma nya budgetmodeller under året som har väldigt högupplösta och stora sensorer. Mm. Som då kan dra nytta av till exempel högupplöst videoinspelning. Eller väldigt bra faktiskt digital zoom. Mm. Som vi kan se på modeller som inte har möjlighet att betala för en periskopkamera. Nej, nej. Och dessutom bättre mörkerprestanda i budgetmodeller för att sensorerna är större. Då kan man fånga in mer ljus och få bättre prestanda av den anledningen. Så det förväntar jag mig se ganska mycket av i budgetsegmenterna. Ja. På samma spår där, så om vi pratar om budgettelefoner, så har vi 5G-tekniken. Just det. Som nu definitivt kommer att komma ner till väldigt låga prisklasser. Mm. Jag skulle inte bli förvånad om vi vid slutet av detta året kan se modeller för 2000 kronor kanske med 5G-teknik. Så pass. Så väldigt billiga modeller kan vi se 5G i. Så att från och med slutet av detta året så förväntar jag mig att de flesta konsumenterna kommer kunna köpa en 5G-telefon nästan oberoende på hur mycket man är villig att betala. Spännande. Men hur pass utbrett är 5G nu för tiden? Det senaste jag hörde så var väl babblet om att det finns på en bakgata i Stockholm ungefär strax utanför Tres liksom dörrar eller något sånt där. Ja, precis. Exakt. Under 2020 så har vi haft jättestora problem med 5G i Sverige specifikt. Mm. Och det har ju berott till stor del av helt byråkratiska skäl. Och det är för att bygga ut 5G så har man varit tvungen att ha tillgång till nya frekvenser som man skulle använda i de här nätverken. Mm. Och de frekvenserna auktioneras ut av en myndighet som heter Post- och telestyrelsen som är ansvariga för alla sändningar i elektromagnetiska spektrat. Okay. Och av lite politiska skäl så har det varit svårt för dem att auktionera ut de här frekvenserna. Mm-hmm. Så att det har tagit jättelång tid att göra det.
Så att operatörerna har inte haft någon laglig möjlighet att bygga ut sina 5G-nätverk särskilt mycket. Detta började i somras med att de flesta stora teleoperatörer fumlade runt lite och hittade lite frekvensen som låg och skräpade någonstans som de öppnade sina 5G-nätverk med. För att just de här aktionerna från Post och telestyrelsen hade helt enkelt inte hänt än. Nej. Så att de 5G-nätverken som vi såg börja marknadsföras under sommaren 2020 var jättesmå och väldigt begränsade i både sin hastighet, uppkoppling, täckning och så vidare. All right. Men under 2021 så kommer vi se en ganska snabb utveckling av 5G-teknik, särskilt i städer. Jag behöver inte ens säga storstäder, utan i många svenska städer så kommer det byggas ut ganska mycket 5G-teknik. Right. Och anledningen är att under den här tiden som vi har väntat på all byråkrati så har ju ändå operatörerna börjat förbereda sig. Dessutom så är 5G på, jag ska säga så här, en stor fördel med 5G är på operatörernas sida. Mm. Att det är en teknik som gör det billigare och enklare att driva nätverken. Mm-hmm. Så att operatörerna är väldigt intresserade av att bygga ut 5G-teknik och det kommer finnas ganska stora möjligheter att göra det relativt snabbt. Right. Det betyder definitivt inte att vi kommer ha täckning över hela landet nästa år. Ja, nej. Om du bor ute på landet så kommer du troligen inte få någon 5G-teckning på några år. Ja, nej. Men 5G-tekniken i städerna kommer definitivt bli relevant under 2021. Spännande. Så, och då är det också för att man förväntar sig att den här byråkratin till slut ska kunna gå i hamn, gå igenom så att man får det. Ja, faktum är att till stor del så är det löst här under början av 2021. Okay. Så de här frekvenserna har auktionerats ut nu. Sen pågår det lite rättstvister om det här. Så att det är möjligt att problemen återuppstår någon gång. Men i nuläget så ser det ut att vara någorlunda grönt ljus för operatören att bygga ut sina 5G-nätverk på ganska stor skala. Så det är anledningen till att jag tror att det kommer vara... All right. Definitivt möjligt. Ja, spännande. Ja, men det får vi får ju hoppas att det... Hur stor skillnad pratar vi här liksom för en användare då, om jag har bara 5G kontra 4G? Jättebra fråga. Och svaret är troligen att du inte kommer märka så stor skillnad alls. Nej, nej. Det kanske låter lite konstigt för att 5G-teknik har ju beskrivits som väldigt, väldigt snabbt ofta. Och anledningen till det till stor del är för att när man snackar om att 5G är jättesnabbt så snackar man egentligen om den tekniken som jag tidigare beskrev som millimeter wave. Och det är alltså en teknik som bland annat är inbyggd i iPhones, okay, men bara i USA. Mm. För att på tal om byråkrati så kommer millimeter wave-teknik inte att finnas i Sverige överhuvudtaget fram till och med 2025. För att det finns från myndigheternas sida så ser man inget behov av de frekvenserna och de används för andra saker i nuläget. Okay. Så att den riktigt höga tekniken som du kan få från 5G i till exempel USA, den finns helt enkelt inte i Sverige. No, right. Så då har vi en annan variant och en lite enklare variant av 5G som finns i Sverige. Och den är inte riktigt lika snabb helt enkelt. Nej, okay. Med det sagt så har den jättemånga andra fördelar och många av fördelarna är infrastrukturfördelar. Som jag sa, det är lite billigare, enklare för operatörerna att hantera nätverken. Men med de här nya frekvenserna som Post och telestyrelsen nu har lyckats auktionera ut så kommer vi få större total bandbredd som gör att kapaciteten blir större. Så du kommer definitivt få en högre genomsnittshastighet. Du kommer få bättre täckning och du kommer få mer pålitlig täckning. Okej. Okay. Det tror jag är Det tror jag ändå är väldigt viktiga fördelar för många konsumenter. Ja, men det låter ju som att det är sådana saker som man vill också ha. Man vill att det ska vara stabilt framför allt. Precis, precis. För jag tror att definitivt så att 4G-tekniken räcker nog egentligen för de flesta. Det är bara att för att den är väldigt snabb när man står på rätt ställe. Ja. Och då kan man göra väldigt avancerade saker. Så att 5G inte är mycket snabbare är inte ett så stort problem. Utan problemen som löses är helt enkelt kapacitetsproblem och den stora fördelen med 5G för konsumenter kommer vara att man får mer pålitligt snabb uppkoppling. Och det tror jag ändå att man kommer märka skillnad av. Det är bara att maxhastigheten kommer nog inte röra på sig så jättemycket.
Nej, okej. Tror vi att konsumenter kommer märka någon skillnad på just det här som du säger, att det kommer vara mer kostnadseffektivt med 5G? Tror vi att du och jag kommer få känna av den skillnaden sen när vi vill ha vilken operatör vi känner att vi behöver? Ja, möjligen, men det kommer nog ta många år. Så inte inom rimlig tid, tror jag inte. Och det är till stor del, det är till stor del för att många av de här äldre systemen kommer finnas kvar. Ja. Det finns många anledningar till det, men inte inom någon rimlig framtid tyvärr. Nej. All right. Det var en i chatten som skrev en fråga om just en mobiltelefon. Jag hoppas att det är en mobiltelefon så att vi inte blir dundertrollade här. Det är någon som den heter Nubia Red Magic 6. Just det. Det var en mobiltelefon i alla fall. Ja, precis. Ja. Absolut, det var det. Vad skönt. Ja, Nubia är ett varumärke som ägs av det kinesiska telekombolaget ZTE. Okay. De finns knappt i Sverige dessvärre. Nej. Just den modellen finns inte i Sverige. Så det är ingen modell som jag har testat. Jag testar bara svenska modeller. Ja, det är en produkt i en produktkategori som har varit lite intressant tycker jag de senaste åren. Och det är ju gamingmobiler. Okej. Telefoner som är designade för att ha bra prestanda över lång tid. Och ofta extra funktioner för att fungera väldigt bra för mobil gaming. Mm. Så det kan till exempel vara bra högtalare. Det kan vara extra knappar på sidan som man kan använda som så här axelknappar när man håller telefonen åt sidan. Det kan vara portar som sitter på sidan av telefonen så att man kan hålla den i landskapsläge utan att själva kabeln är i vägen när man ska ladda och sådana saker. Och det tycker jag är en intressant produktkategori som mycket drivs av de här extra funktionerna. Mm. Däremot så tycker jag samtidigt att det är lite pinsamt. De är lite pinsamma för att Android-tillverkarna har inte så stora möjligheter att vara konkurrenskraftiga när det gäller just prestanda. Mm-hmm. Så de här telefonerna marknadsförs ofta som att de är väldigt kraftfulla och att de är nästan på samma sätt som gaming-datorer skulle kunna marknadsföras. Okay. Man får jättebra, många FPS och bra bildkvalitet och sådana saker. Ja. Svårigheten för Android-tillverkarna är att Apples processorer är ofta väldigt mycket bättre. Så att om man vill ha maximal prestanda så är det oftast bättre att köpa en iPhone dessvärre. Okej. Så på den sidan så har man inte så stora fördelar, men då har man ju de här fördelarna istället med att man kan ha extra funktioner som är anpassade för mobil gaming. All right. Lite snopet ändå, det är ju att det är själva prestandan ändå är liksom bättre än någon annanstans. Det är lite pinsamt. Ja. Är det någonting mer då i 2021som väntar och hägrar? Ja, detta är väl en sån sak som kanske kan börja under 2021, men som jag egentligen tror att vi kommer se frukten av om 3, 4, 5 år kanske. Mm. Och det är ett större fokus på hållbarhet. Mm-hmm. Det är nämligen så att vi har definitivt sett här under de senaste åren att folk använder sina smartphones mycket längre. Ja. Att de fungerar bra väldigt mycket längre. Innovationen är inte riktigt lika snabb nu som den var förr. Så att folk håller fast vid sina smartphones längre. Mm. Och det gör att vi har sett allt större fokus från tillverkare på att marknadsföra deras produkter som hållbara över tid. Mm. Men även större fokus bland annat på mjukvara. Okay. Den absolut senaste nyheten inom detta är att Samsung till exempel har utlovat att de kommer att uppdatera alla sina nya smartphones som lanseras 2019 eller senare i 4 år. Okay. Vilket faktiskt är 1 år längre än vad ens Google uppdaterar sina egna telefoner. Jaha. Och det är alltså utvecklaren av Android. Och det är definitivt ett sånt tecken på att tillverkare förstår att man behöver kommunicera och man behöver faktiskt ge support för produkter under längre tid för att det är viktigt att folk är nöjda med sina produkter under tillräckligt lång tid. För att om man köper en produkt och sen inser att den har blivit dålig efter bara något enstaka år så blir man inte så nöjd med det varumärket helt enkelt. Så att mjukvaruuppdateringar är en definitiv sån sak. Och i det ska det nämnas att standard för Android nu för tiden är att produkter uppdateras i 2, kanske 3 år. Mm. Och sen har vi då Samsung som nyligen har blivit ett undantag till det. Sen har vi ju Apple då som
har en helt annan kontroll över sin egen mjukvara. Så de har ju möjlighet att göra lite andra saker. Men de uppdaterar ungefär i 5 år. Mm. Så att det skiljer lite mellan olika tillverkare. Men vi ser en definitivt större fokus på att uppdatera mjukvara och att se till att produkter är hållbara över längre tid. Mm. Och det, mjukvara är ju bara en liten del av hållbarhetsfokuset. Ja. En del i detta ska jag säga är också ett större fokus på hårdvaran, att den ska vara hållbar. Mm. Det kan till exempel handla om att man gör produkter som inte är riktigt lika bräckliga. Vi har här som exempel Samsung Galaxy S21 som har plastbaksida istället för glasbaksida. Mm. Den kan repas lite visserligen, men tappar den i golvet så kommer den inte spricka, vilket är tacksamt. Ja. Utöver det så på just den här modellen så har man ett metallhölje runt kameran som tidigare har varit gjort av glas. Som metall kan inte heller spricka. Nej, nej. Och dessutom så är metallhöljet lite högre än kameralinserna, så det skyddas lite. Metallen skyddar kamerorna lite. Ytterligare ett sätt att göra att risken för att telefonen går sönder om man tappar den är betydligt mindre. Sen tycker jag en sån här liten sak som har börjat väldigt nyligen är, som faktiskt började vid årsskiftet här 2020-2021, är ett franskt initiativ som kallas på svenska för reparerbarhetsindex. Det var svårt ord att säga. Jag ska inte ens försöka. Okej, men berätta, vad är det för någonting? Man kan tänka sig att det liknar den här energimärkningen som många är vana vid från till exempel vitvaror. Mm. Där man köper en vitvara, en tvättmaskin till exempel, så finns det en märkning från EU som är en skala då, i nuläget så är det från G till A. Precis. Så är det färgkodat då. Så kan man se hur energieffektiv produkten är. I Frankrike så har man börjat med ett liknande system som då är lagstiftat från årsskiftet. Mm. Där butikerna måste enligt lag sätta upp en märkning bredvid produkterna som berättar hur reparerbara de produkterna är. Okej. Detta är ju då ett system som man kan vara hur dålig man vill på det. Tillverkarna måste inte följa vissa regler kring just reparerbarhet. Nej. Men desto mer reparerbara produkter man gör, desto bättre betyg får man ju. Och det syns ju i butiken. Så att konsumenten kan göra ett informerat beslut om hur väl designad den här produkten är. Mm. Hur väl tillgängliga komponenter är. Hur mycket kostar komponenterna och liknande inkluderas i det här betyget. Mm. Och då kan man ta ett informerat beslut kring det. Ja. Och det här systemet är intressant för svenskar för att det är sannolikt så att det systemet kommer ligga till grund för ett EU-system som vi kommer se om några år. Mm. Som då troligen kommer bli en standard över hela EU och kanske till och med lagstiftat. Mm. Och inför detta så har vi redan börjat se tillverkarna röra på sig. Det handlar till exempel om Samsung då, som inför lanseringen av S21 har sett till att det finns nya typer av manualer som är mer detaljrika så att konsumenter själva kan lära sig hur produkten är designad och själva kan lära sig hur man byter ut komponenter. Mm. Detta är en sån sak som vi nu har börjat se 2021 men som jag definitivt tänker att vi kommer se mycket mer av. Ja. En liknande del i det också handlar om tillgängligheten för komponenter. För det har varit väldigt svårt tidigare som konsument att om batteriet dör så har det varit svårt att få tag ens på ett batteri så man kan byta ut batteriet så att man kan använda telefonen lite längre. Men i det här betyget så inkluderas saker som tillgänglighet och pris på komponenter och sådana saker. Så att, tillverkarna kommer ha ett intresse av att göra komponenter mer tillgängliga men även göra dem billigare så att man faktiskt kan köpa de här komponenterna. Och där har vi som sagt, även om detta systemet bara är i Frankrike just nu, så har vi redan sett rörelse från till exempel då Samsung som ska sägas är världens största smartphone-tillverkare som redan nu har justerat sina komponentpriser, ökat sin tillgänglighet av komponenter och dessutom publicerat ny typ av dokumentation för sina produkter. Så när Frankrike gör det här så ser vi världens största tillverkare ändra hur de arbetar. Och det tycker jag är en väldigt positiv förändring som jag förväntar mig se mer av under 2021. Ja, men det låter ju faktiskt väldigt spännande och jag hoppas, jag håller tummarna också. Jag tycker att det är ett väldigt bra kliv framåt att just börja tänka på hållbarheten. Det har ju liksom,
så som jag har upplevt i alla fall, så har det ju funnits någon slags sån här relativt påhittad i alla fall, den här att ja, men jag har min mobil i 2 år och sen så är den som en tidsinställd bomb, att den bara kommer smälta in i min hand eller försvinna upp i rök, eller den kommer bara sluta fungera helt enkelt. Och det är ju tråkigt att behöva tro det också, men det är ju tråkigt om det nu skulle finnas någonting som stämmer i det heller, men det är ju väldigt skönt att se att det finns ett ansvarstagande, att man vill få det att hålla längre. Och det som inspirerar mig mest i detta, tycker jag, att det franska systemet är ju som sagt helt frivilligt. Inte, själva märkningen är inte frivillig, men att göra de här förändringarna är ju helt frivilliga. Ja. Så om man vill ha ett dåligt betyg så kan man ju designa en produkt som är svår att reparera. Ja, ja, absolut. Det är ju tillverkaren, så att säga. Men man kan göra detta utan att lagstifta krav på exakt hur produkter behöver designas. För det vet vi att lagstiftning och teknisk utveckling går ofta ganska dåligt i hand, för lagstiftning är per design väldigt långsam och teknisk utveckling är väldigt snabb, så det är ofta ganska svårt att lagstifta för teknik i allmänhet. Ja. Så att sådana här typer av system kan definitivt göra skillnad, och det har vi sett med energimärkningen, att produktdesign förändras av sån typ av märkning, definitivt är det så. Ja. Sen kan man diskutera huruvida den förändringen är bra eller inte. Men det är definitivt så att märkningen gör skillnad. Det kan som ett exempel, så om du jämför en tvättmaskin för 20 år sedan och nu, så kommer rengöringsprogrammerna troligen vara mycket längre idag än vad de var förr. Mm. Och det är för att om man ska tvätta kläder så är det bra om tvätten ligger tillsammans med vatten och med rengöringsmedlet och gror där så länge som möjligt. Ja. Man kan komma undan det problemet genom att bara skölja jättemycket eller ha hög temperatur till exempel. Ja. Men om man vill dra ner energiåtgången och vattenåtgången, så kan man bara låta kläderna ligga och götta sig ner i vattnet. Shit, vilken jämförelse då. Jag gillar den. så det är ett sånt sätt som tvättmaskiner har förändrats på grund av den här energimärkningen, för att framstå som mer energisnälla. Och det har förändrat produkterna ganska tydligt. Och det tror jag att ett sånt här system kan göra på liknande sätt. Men det tänker jag mig absolut att det gör. Alltså, då får ju, jag gissar ju bara såklart, men jag tänker mig absolut att det gör det när det blir som du säger, att man kan göra andra medvetna val som konsument, så kommer det ju också. Det är ju konsumenten i det sista som egentligen påverkar vad det är som tillverkarna gör, för att det är ju det, de vill ju tillverka det jag vill ha, vi vill ha. Precis, jag tycker det är ett jätteintressant ämne, och jag kan säga att om man vill lyssna mer på just det här ämnet så har vi en podd som heter Techbubble. Där vi har snackat jättelänge om det här ämnet, som man vill lära sig ännu mer. Så ja, det bara spännande. Techbubble, okej. Och vart hittar man det då? Är det där alla poddar finns? Precis, där poddar finns, exakt. Snyggt. Techbubble, bara söka efter det. Spännande, det tycker jag verkligen att ni ska kika upp Techbubble, där poddar finns. Ja, men om vi fortsätter på spåret då 2021, finns det någonting mer som är värt att plocka upp för året som kommer? Nej, jag tror att vi är hyfsat nöjda där. Jag tänker väl att teknikutvecklingen kommer fortsätta i vanlig ordning, så att allting som är applicerbart på elektronik i allmänhet kommer vi fortsätta. Telefoner kommer bli bättre, konstigt nog. Jag hoppas personligen på att vi kan fortsätta i den här trenden med lite mer pragmatisk design som inte är så extrem, där vi får bra produkter för rimliga priser som vi har etablerat, och dessutom i vanlig ordning bättre budgetmobiler när ny teknik tar sig ner i prisklasserna. Så det är väl i stora drag vad jag ser fram emot under 2021. Här fick vi frågan om surfa och teknikveckan är tjenisar, för att de känner igen studion från en tidigare sändning. De är goda vänner. Ja, precis, exakt. Ja, goda vänner är en mycket bra beskrivning av det. Vi har inget organisatoriskt gemensamt mer än att vi delar kontor. Så det är på den nivån. Ja, precis. Det är så här att mycket av medievärlden här i Sverige är ju koncentrerad till Stockholm.
Men sen så finns det några som sitter här nere i Malmö också bland annat. Och då så finns det två relationer främst, eller tre. Surfa Nordic Hardware och Teknikveckan. Surfa Nordic Hardware som jag är chefredaktör för. Och så Teknikveckan som Peter driver. Då tänkte vi att vi slår våra kloka hjärnor ihop och samarbetar åtminstone med kontoret. Ja, det är ju toppen. Det är hållbarhet. Just det, exakt. Hållbart tänkande. Och för er som kanske precis har för er som kanske precis har kommit in, så är det Joel Oskarsson från surfa.se som jag har blivit chefredaktör och opartisk journalist. Ja, men då så. Men om vi är klara med 2021 nu, så tänker jag att vi går vidare då till nästa del. Och här tänker jag att vi ska prata lite mer. Här ska vi kolla lite mer på telefoner och jämföra, och då i olika prisklasser. Och här vill jag jättegärna också nämna att Joel, som ni ser framför er, han har ju gjort på surfa.se, så har han gjort en smartphone-guiden som jag tycker är... Jag såg den för första gången för någon timme sedan. Och det skäms jag något enormt över att jag inte har sett innan. Toppen test verkligen. Där det finns... Vad vi uppe i? Över 260 telefoner som har testats. Ja, exakt. Så vitt jag vet så är detta faktiskt världens största smartphone-test. Ingen annan har samlat så många tester av smartphones på ett ställe. Och dessutom så är det en guide som uppdateras nästan varje vecka beroende på smartphone-lanseringar. Vi testar ungefär en smartphone i veckan nämligen. Och då uppdaterar vi hela guiden varje vecka. Så att alla betyg på alla produkter vi någonsin har testat är aktuella baserat på hur bra produkter är idag. Så om du har en gammal smartphone så kan du jämföra den med en ny smartphone. Så om du kanske har ett gammalt flaggskepp så kan du jämföra den med en ny budgettelefon där alla betyg ligger på samma skala. Och sen har vi enkla och raka rekommendationer för olika prisklasser och olika behov. Som du vill ha jättelång batteritid till exempel, eller behöver en telefon som kostar max 5000 kronor, så har vi enkla raka rekommendationer för exakt den här modellen rekommenderar vi. Så att Svenska smartphone-guiden är en väldigt unik köpguide i Sverige. Ja. Och jag som inte har gjort den själv då kan ju säga att den är toppen till exempel istället. Ja. Så att spana jättegärna in den och gör ett väl medvetet val över vad du behöver. Och då tycker jag att Och då gör vi ju helt enkelt lite så att jag tycker att vi ska kolla här nu då på några telefoner. Och då har du förberett några telefoner. Ja, som du jag har redan visat några av dem, men jag har valt ut några särskilt för detta. Ja. Ska vi börja bland flaggskeppen, eller? Det tycker jag absolut. Då har vi, nu för tiden så finns det ju flaggskepp av olika pris. Vi har ju svindyra telefoner, sen har vi bara dyra telefoner. Ja. Och jag tänkte att vi ska ändå, när jag väljer ett flaggskepp så tänkte jag att jag inte skulle välja den absolut dyraste. Nej. Så att, den jag valt här är Galaxy S21, precis nylanserad. Och detta är den minsta och den billigaste varianten i S21-serien. Den kostar ju fortfarande nästan 10 000 kronor. Så bara för att den är billigast betyder det inte att den är billig. Det är ju en flaggskeppstelefon definitivt. Precis. Jag tänkte på det, förlåt bara, jag var lite otydlig också. Det vi vill jämföra här nu är ju, vi vill ju kolla lite på telefoner i olika prisklasser och jämföra dem lite. Vad får du för pengarna och vad är det du behöver? Förlåt, fortsätt jättegärna. Ja, absolut. Galaxy S21. Det är en flaggskeppstelefon och den här får väl representera flaggskeppstelefonen i breda drag, ja, kan jag säga. Jag skulle vara precis på väg. En timme in jag börjar få lite tunghet. Ja, precis. Detta är en smartphone med flaggskeppskomponenter som alla andra. Det betyder att den har en riktigt bra kamera. Det betyder att den har en bra skärm. Det betyder också att i just den här prisklassen så är den inte helt utan kompromisser. Till exempel så har just den här som jag nämnt tidigare en plastbaksida. Så att om man inte gillar plast av någon anledning så kanske inte den är bäst på det. Men den har ju plast och andra fördelar, som till exempel så att man inte kan, att den inte spricker. Men i stora drag så är det ofta så här att det är de två stora sakerna som gör flaggskepp speciella. Det är skärmarna och det är kamerorna. Om man börjar med skärmarna så kan man säga att generella drag så får de tidigare nya funktioner, så som till exempel 120 Hz. Men de ger också betydligt högre ljusstyrka. Så de kan vara lättare att använda utomhus, till exempel. Ja.
Och dessutom så brukar de ha stöd och stöd för bättre bild, men även vara mycket bättre kalibrerade. Så att om man gillar att fota till exempel, så är det viktigt att man har en bra bildskärm som man ser fotorna på. För att om bilderna inte visas ordentligt på skärmen, så vet man ju inte hur de ser ut egentligen. Nej. Så att bra skärm kan vara viktigt av många olika anledningar. Rent praktiska, som sagt, av att man måste kunna se dem utomhus, men även för att man kanske vill ha en bra bild i allmänhet. Mm. Så skärmarna är en sån sak som gör flaggskeppen speciella. Och sen har vi då kamerorna. Kamerorna är en av de dyraste komponenterna, och det gör dem ganska exklusiva till flaggskeppsmobiler. Mm. Så om man vill ha en riktigt bra kamera, så måste man dessvärre köpa en flaggskeppsmobil. Okay. Och vad man får då är dels en huvudkamera som ofta presterar mycket bättre. Där kan man se större skillnad specifikt i mörka miljöer. Mm. Sen kan man även få betydligt bättre videoinspelning. Så om man vill filma mycket, så bör man titta på ett flaggskeppsmobil. För de brukar till exempel ha betydligt bättre bildstabilisering, som gör att bilden blir mycket stadigare. Mm. Och man skakar inte runt helt enkelt så mycket. Nej. Som man gör med de billigare modellerna. Och det är nästan helt unikt för de här flaggskeppsmodellerna. Om man vill ha riktigt bra videokvalitet, så, så är det svårt att välja de billigare modellerna. Ja. Sen har vi på vissa modeller också bättre extra kameror. Vi har snackat om extra kameror. Zoomkameror, vidvinkelkameror. Mm. Där de faktiskt är kompetenta och användbara om man vill ha kvalitet. Ja. Så att skärm, kamera, det är definitivt de stora grejerna med att välja en flaggskeppsmobil, skulle jag säga. Mm. Ja, men det är ju väldigt intressant. Alltså just, och då, eftersom kamera brukar vara en stor sales pitch för mobiler överlag rent i modern tid, så men då är det också skönt och skönt. Då är det bra att få höra det också, att det är just, är du ute efter kamera, ta bilder, filma och så vidare, så är det faktiskt då behöver man söka sig till de här flaggskepps- och premiumtelefonerna. Nej, det är ju intressant. Jag hade ingen aning visst. Vi går vidare till nästa produktkategori. Jamen. Och nu kommer vi in i mellanklassen. Jag har valt den här telefonen. Inte säkert att så många känner igen den. Den heter Poco F2 Pro. Poco är ett eget varumärke nu för tiden, men det ägs av ett företag som heter Xiaomi, som jag tror att de flesta har hört talas om vid något tillfälle, särskilt om man är teknikintresserad. Jamen. Xiaomi är ett kinesiskt bolag som är kända för dammsugare bland annat. och de har då helt enkelt egna smartphones, men även en smartphone-varumärke som heter Poco. Ja. Och detta är en telefon som lanserades under 2020, och om du kommer ihåg så nämnde jag tidigare att under 2020 så var folk lite rädda för att telefonen skulle bli så dyra på grund av 5G och ny teknik och sådana saker. Ja, men. Den här telefonen motbevisade den tesen helt på egen hand. Mm-hmm. För att den har nämligen 2020 års mest avancerade processor. Mm-hmm. Det är en Qualcomm Snapdragon 865 som då inkluderar 5G-stöd. Så att med den här telefonen så får du nästan exakt samma prestanda som du får från flaggskeppstelefoner. Så om du bryr dig om att till exempel kunna gamea eller ha väldigt hög prestanda, så måste man inte köpa en flaggskeppstelefon. Utan man kan köpa en mellanklasstelefon som den här, som inkluderar samma processor som de dyra telefonerna från första halvan av 2020 åtminstone. Så att till stor del så, om man inte bryr sig om skärm eller kamera, så kan man åtminstone få prestandan från flaggskeppstelefonerna i mellanklassen. Mm. Och som sagt, det är ju kamera och skärm som är de stora skillnaderna här. Ja. Med det sagt så har inte den här en jättedålig kamera. Nej. Så är det definitivt inte. Och den har flera kameror också som är helt okej. Men ofta så saknar de i den här klassen en bra zoomkamera. Mm. Och de saknar oftast en bra vidvinkelkamera. Okay. Sen brukar huvudkamerorna åtminstone vara någorlunda kompetenta. Mm. Men man kommer märka skillnad mot flaggskeppstelefonerna. Och samma sak gäller bildskärmen. Ja. Att den här telefonen, till exempel, så jag nämnde att ljusstyrka ofta är en skillnad mellan flaggskeppstelefoner och mellanklasstelefoner. Ja. Det skiljer lite mellan modeller givetvis. Just den här modellen har en jätteljusstark bildskärm, men den har en 60 Hz-skärm istället.
Så att då blir man av med den funktionen. Medan andra telefoner kanske har 120 Hz men har jättedåliga färger eller så. Ja. Så det kan variera lite mellan, och då får man ju läsa testerna för att för lista ut vad det är de är bra eller dåliga på. Men, mm. men skärmen är definitivt en sak som man sparar lite på. Andra saker som man sparar på i de här modellerna är ju materialval. Okay. Det är ofta plastbaksidor till exempel. Nu var ju det på S21 också, ja, men det är inte på alla flaggskepp. Om man pratar om iPhone till exempel så har ju den en glasbaksida. Ja, precis. Men vi fick ju lära oss att plastbaksida inte nödvändigtvis är så himla dåligt ändå. Nej, definitivt så är det så. Sen finns det vissa extra funktioner och saker där man kan märka lite kvalitetsskillnad mellan flaggskeppsmobilerna och mellanklassmobilerna. Och det kan till exempel vara högtalare oftast som är betydligt bättre på flaggskeppsmodellerna. Så om man vill lyssna mycket på musik eller liknande så är inte de här nödvändigtvis absolut bäst. En annan sak kan vara små extra funktioner såsom eSIM till exempel som har börjat bli populärt. Mm. Finns ofta bara i flaggskeppstelefonerna. Okej. Med det sagt, så som sagt, du får bra kamera, även om den inte är världsbäst. Du får bra skärm, som vi pratar om liksom 90% av vad man får på flaggskeppssidan. Och ofta, särskilt med den här modellen, så får du flaggskeppsprestanda på insidan. Ja. Så att de här, för personer som inte verkligen tycker att kamerakvalitet till exempel, är det absolut viktigaste på planeten, så kan man spara ganska mycket pengar. Och då pratar jag om halva priset ofta. Mm. Och ändå få väldigt kompetenta modeller. All right. Vi har fått några frågor här som jag bara tänkte plocka upp medans jag kommer ihåg och se dem. Det var någon som frågade just bloatware. Nu vet inte jag riktigt vad det är, tyvärr. Hur är det med bloatware på dessa telefoner? Ja, bloatware, kan vi beskriva vad det är för någonting först? Ja. Och det är ju helt enkelt oftast oönskad mjukvara som finns på förinstallerad på telefonen. Det kan vara appar eller så kan det vara anpassningar av mjukvaran och sådana saker som användaren inte vill ha. Nej. Och vad som är oönskat, det varierar ju mellan användare givetvis. Ja, vissa andra tycker ju att de här funktionerna är jättebra och vissa tycker inte andra. Man kan beskriva det i breda drag med att det finns ett fåtal tillverkare som håller sig till ganska enkel mjukvara. Mm. För att ge några exempel så kan vi säga att Sony till exempel har nu för tiden ganska enkel mjukvara. När jag säger enkel så menar jag att den har inte jättemycket funktioner som stör dig hela tiden. Utan den är ganska nerskalad så att säga. Ja. Andra exempel är Nokia till exempel. Som använder någonting som kallas Android One. Som är en mjukvara som marknadsförs just för att den är enkel. Fri från bloatware och liknande. Mm. Sen har vi raka motsatsen, som Samsung till exempel, som har extremt mycket funktionalitet. Och som power user så kan det vara väldigt tacksamt, för att det finns helt enkelt mycket funktioner som man vet, om man vet hur man ska hantera dem, så kan de vara väldigt enkla att anpassa och de kan vara väldigt produktiva. Okay. Att de har väldigt mycket funktionalitet. Ja. Men om man är en mer normal användare som inte kanske använder alla funktioner i sin smartphone, så kan de här funktionerna vara kanske lite för mycket, lite störande till och med. Ja, jag förstår det. Ja, och om vi går till Xiaomi då, så har man också en liknande inställning skulle jag säga, med att man har ganska mycket extra funktioner och man lägger ganska mycket vikt vid att göra mjukvaran anpassad för Xiaomis varumärke och för deras design och sådana saker. Mm. Det viktiga här tycker jag är att fundera på vad det är man gillar eller ogillar med bloatware. Mm. Att extra funktionalitet är ju inte nödvändigtvis dåligt om det inte liksom förstör din andra upplevelse. Ja, precis. Det kan ju bara vara bra helt enkelt om extra funktionalitet är gjort på ett bra sätt. Ja. Sen vet jag att många Android-fantaster oftast håller sig undan från mjukvara som är väldigt anpassad för att man tror att det kommer göra att man inte får uppdateringar i tid till exempel. Mm. Så är det inte nödvändigtvis. Det kan vara så att uppdateringar kommer lite senare. Men att du på grund av din bloatware redan har haft de funktionerna som finns i den nya uppdateringen för att de har lagts till i förväg. Så att det är definitivt så att det finns bloatware på många av de här modellerna. Sen är det upp till dig vad som konsument vad du tycker är bra eller vad som bidrar till telefonen eller vad som gör den sämre. Ja.
kalas. Toppen. Mm. Vi fick också en till fråga som jag också tänkte ta. För jag tror att du nämnde dubbelsim. Och det var att dubbelsim finns främst i budgettelefoner. Eller har det ändrats? Det ändrades för 5 år sedan kanske. Så att under en lång period så var dubbla sim standard i nästan alla telefoner, inklusive flaggskeppstelefoner med iPhone som ett stort undantag. Ja. Så det var ganska länge uppenbart fram, eller en sån given funktion, fram till 2020. Aha. Nu när 5G-teknik har kommit så har det visat sig att just dubbla sim är lite klurigt att ordna ordentligt. Mm-hmm. Dels har det varit svårt att ha både 5G och dubbla sim samtidigt. Så att under 2020 så har det försvunnit en del av den uppenbara funktionaliteten från flaggskepp. Men för att svara på frågan så är det definitivt så att dubbla sim finns fortfarande i alla prisklasser. Både flaggskepp och i budgettelefoner. All right. Perfekt. Ja, men då var det inga fler frågor från chatten just nu. Och då har vi kollat på Poco F2 Pro på mellanklassen. Och en till telefon i alla fall ska vi kika på. Yes, vi har i budgetsegmentet. Ja. Så är det, för att vara helt krass, så är det så att Xiaomi dominerar något makalöst just nu. De har väldigt bra priser, och ska man ge ut utmärkelser baserat på pris så blir det ju givetvis så att de får ganska mycket utmärkelser då. Ja. Så att nästa telefon här kommer också från Xiaomi. Ja. Heter Xiaomi Mi 10 Lite. Mm. Och den här telefonen, som sagt, får ju representera alla telefoner i den här produktklassen. Och här så, om vi i mellanklassen snackar om att processorn inte påverkades så mycket, så är processorn en av de sakerna som påverkas mest i den här klassen. All right. Så att här får du inte riktigt lika hög prestanda. Nej. Så du kan inte riktigt köra de mest krävande spelen till exempel på de här telefonerna och få den prestanda som du kan få ens i mellanklassen. Nej. Så det är en av de stora skillnaderna. Bortom det så är de här telefonerna ganska ofta väldigt lika mellanklassmobilerna, i att kamerorna är betydligt sämre än vad de är i flaggskeppstelefonerna. Okay. Men i den här klassen som jag valde den här telefonen från, så har det åtminstone kameror som är någorlunda kompetenta. När jag snackar om riktigt budgetklassmobiler som har dåliga extra kameror, så får vi gå ner lite i pris. Den här ligger i mellan 3 och 4 000 kronor. Okay. Men i allmänhet så är det mycket processorn som man behöver dra ner på om man går från mellanklassen till de här budgetklasserna. Och sen har du ju givetvis nackdelarna av det som man sparar in med i mellanklassen också. Mm. Och kamerorna är givetvis inte identiska och så vidare. Men i stora drag så är det prestandan som förändras från mellanklassen ner till den här budgetklassen. All right. En fråga där då, just när det kommer till processorn och prestandan, så är det, för du nämnde spel, men är det liksom för den kanske mer, nu kan ju spel såklart vara en vardaglig syssla man gör också på sin telefon, men i andra så här vardagliga appar som används, sociala medier eller surfa internet eller whatever, är det någonting man märker någon skillnad på i just det prestandadroppet? Ja, man kan märka skillnad på det, men skillnaden är i många applikationer väldigt liten. Okej. Som jag gissar att du misstänker. Definitivt är det så att om du bara bläddrar runt på Facebook så kommer du inte märka jättestor skillnad. Nej. Men det kan finnas skillnad i till exempel hur lång tid det tar att starta appar. Mm. För att utöver att man sparar in på själva processorn, så är det vanligt att man sparar in på själva lagringsutrymmet. Mm. Och då pratar jag inte om hur stort lagringsutrymmet är, utan hur snabbt det är. Ja. Och det kan göra stor skillnad i att om man trycker på en app som man inte har öppnat sedan tidigare, som ska öppnas upp, så kanske det tar 2 sekunder eller 3 sekunder för appen att starta helt istället för 1 sekund. Ja. Och det kan man ju märka kontinuerligt i sin vardag. Ja, absolut. Men, precis. Och sen finns det ju många applikationer som är väldigt processorkrävande bortom i spel. Men ofta så är de så nischade så att om man vet att man behöver prestanda för det, så vet man det sedan tidigare. Ah. En vanlig konsument behöver liksom inte rendera video eller liknande på sin smartphone som kan kräva processorkraft. Men om du vet att du behöver det, så får du givetvis köpa en dyrare mobil. Och då kan du klara dig med mellanklassen, för där har du bra prestanda. Så att säga. No. Men i budgetklassen så
finns det definitiva skillnader. Men för en vanlig användare så definitivt, man kan märka skillnad. Men den är inte stor. Och nu för tiden så har vi kommit förbi problem med RAM som har varit problem tidigare. Mm-hmm. Att RAM-minnen har varit för dyra för att man ska ha tillräckligt mycket RAM-minne för att det inte ska finnas några problem alls. Okay. Ja. Nu så har de här telefonerna till exempel har 6 GB RAM, vilket är väldigt mycket för en Android-telefon. Och det betyder helt enkelt att du kan ha väldigt många appar igång utan att du behöver starta om dem när du ska komma tillbaka till dem. Nej, och det gör precis att de blir mycket kvickare när man använder dem. Så att många av de problemen som har funnits med budgettelefoner tidigare finns inte längre på samma sätt. Och det gör budgettelefoner till betydligt bättre val nu än vad de var för. Ja, för det där har ju någonting, just med RAM är någonting som jag tycker mig personligen själv i alla fall har sett på senare tid, i alla fall i slutet av förra året, att det började dyka upp mer så att man, att det varit en specifikation man gärna ville peka på, att så här, ja, men i den här premiumvarianten så får du, nu drar jag något vid fickan här, 12 gigabyte RAM eller så där. Ja, absolut. Är det något som gör det stor skillnad? Skulle du, alltså, hur mycket skillnad gör det om jag har 8 och 12? Nu, jag vet inte om 12 finns. Förlåt om det inte ens finns. Det gör det. Det är inte ute och cyklar. Men hur stor skillnad är det egentligen? Mm. Jag har i flera av mina tester beskrivit vissa modeller som slösaktiga. För att detta är lite av ett specifikationskrig som har nästan ingen betydelse för konsumenter. Tyvärr. Bortom 8 GB så har jag väldigt svårt att se någon skillnad överhuvudtaget i något rimligt sammanhang. Ja. Även ens några år in i framtiden. All right. Och där kan vi ju konstatera som sagt att under slutet av 2020, men även nu in i 2021, så kommer det lite mer, som jag beskriver, pragmatiska telefoner som då också har tagit ner det här till rimliga nivåer. Ja. För att de här ultramobilerna ska ju ha de coolaste specifikationerna, men det betyder inte nödvändigtvis att det gör så stor skillnad i verkligheten. Men kommer man över 6 GB i RAM-minne på Android nu för tiden, så kommer du ha en väldigt bra användarupplevelse. Ja. Har du 8 GB eller mer, så skickar jag ut en förfrågan till alla lyssnare att försöka bevisa att det finns någon skillnad överhuvudtaget. Ja, därför har det varit en utmaning också, men det här är ju toppen. Där vill vi se. Jag har faktiskt en fråga. Den här känns väldigt lite gubbig nästan. Men de här telefonerna går ju också att använda som telefon. Finns det någon sådan skillnad, alltså om vi pratar, alltså högtalare, mikrofon, om vi pratar om olika prissegmenten? Ja, det gör det. Vissa, nere i budgetsegmentet, så kan högtalarna vara så dåliga att de är otrevliga att lyssna på. Om man pratar mycket med röstsamtal, så kan de vara lite otrevliga att använda. Särskilt om man är i en miljö där man behöver ha ganska hög volym. Så just för den anledningen så kan det vara värt att betala lite extra. Då kan det räcka att komma upp till mellanklassen för att få tillräckligt bra högtalare för just röstsamtal då, till exempel. Mikrofonerna skiljer sig definitivt ganska mycket från budgetsegmentet ner upp till flaggskepp. Med det sagt så skiljer det inte så mycket i traditionella röstsamtal. För traditionella röstsamtal har inte så hög kvalitet i sig. Nej. Så att den kvalitetsskillnaden blir lite svår att höra i allmänhet. Så att det finns skillnader för röstsamtal, men de är inte särskilt stora. Nej, okej. Ja, men det är ju skönt. Då vet jag i alla fall att jag kan prata i telefon som vanligt, lite oavsett vart jag hamnar. Du fick faktiskt en fråga som jag vet inte om den är... Den kanske är väldigt, vad heter det? Specifik här. När kommer en Android-ersättare som inte kör Java? Oj då. Det vet jag inte om det kommer hända inom någon rimlig framtid. För att komma med ett lika specifikt svar så kan jag säga att Google håller på att utveckla ett operativsystem som heter Fuchsia. Det låter väldigt ballt. Ja, det låter väldigt ballt faktiskt. Det har spekulerats kring att Fuchsia skulle vara en ersättare till Android. Men det tvivlar jag mycket starkt på.
det är nämligen så att operativsystem är väldigt svåra att ersätta. Jag menar, kolla på Windows. Windows NT är urgammalt och kommer väl kanske ersättas någon gång i framtiden, men det har tagit väldigt lång tid. Så att, att Android skulle bytas ut från Googles sida känns högst osannolikt. Ja. Om du pratar om just Java, så finns det lite juridiska problem som Google har kring Java som skulle kunna motivera dem till att göra en förändring. Men där ser det inte ut som att det kommer att ske. Så att, Android kommer troligen fortsätta vara byggd på den grund som vi har, och det är inte lätt att byta ut operativsystem, så det ser jag inte heller att vi kommer göra någon gång inom någon rimlig framtid. All right, fick vi svaret på det. Då ska vi se här då. Ja, men och då har vi ju gått, då kan vi göra en liten recap egentligen här, tänkte jag på vad vi har pratat om här då. Och då var det ju egentligen, då har vi ju kollat på Galaxy S21 som var flaggskeppsmobilen. Och där kan man väl egentligen säga att är du ute efter, ja, utöver liksom premiumdelarna, så är det ju, var det ju kamera och skärm framförallt som är det. Precis. Och framförallt då egentligen, som det lät för mig, att det är kamera som är det stora, det superstora plusset. Att vill du fota så är det de här flaggskeppsmodellerna som gäller. Och sen kollar vi mellanklassen, då var det Poco F2 Pro och där var det lite sämre kamera kanske, fast fortfarande en bra huvudkamera. Men framförallt fick man behålla prestandan ifrån processorerna då, som fortfarande finns i flaggskeppen. Och sen var det Xiaomi Mi 10 Lite som vi tittade på. Och där var, och där var det processorn som är definitivt den största nedgraderingen. Ja, precis. Det är den som blir nedgraderingen, men fortfarande. Men just den du tänkte på där, eller som du visade upp, var fortfarande väldigt, väldigt funktionsduglig. Det är just den här modellen är en stark rekommendation från vår sida. Det är en jättebra telefon som passar för väldigt många personer. Ja, det var toppen. Är det några andra detaljer som du tänker på som du känner kan göra skillnad i ens val för premium, mellanklass eller budgettelefon? Ja, det finns en del små funktioner. Vi pratar om eSIM till exempel. Just det. Vi har andra extra funktioner som inte är så vanliga i mellanklassen, men som kan vara vanliga i flaggskeppsklassen. Det kan till exempel vara trådlös laddning. Om man vill kunna ladda sin telefon utan att koppla in en kabel varje gång, så bör man kolla på en flaggskeppsmobil. Just det. Om man vill att telefonen ska vara vattentät, så att man till exempel kan ringa med den när det regnar ute, då är det också svårt att hitta bra modeller i mellanklassen. Så då behöver man ta en titt på flaggskeppsmobiler helt enkelt. Sen finns det några andra små saker som är lite kring själva telefonen i sig. En sak är, som man inte ska underskatta, är utbud av tillbehör. Just det. Är så att många små tillverkare, men även budgetmobiler, har inte riktigt lika stort ekosystem av tillbehör. Nej. Så man vill ha något väldigt specifika eller väldigt bra tillbehör såsom fodral, skal och sådana saker, så är flaggskeppsmodellerna, särskilt från de stora etablerade spelarna, bättre val. Och sen dessutom så ska jag nämna stöd över lång sikt. Ja. Mjukvarustöd är definitivt en sån sak. Att desto dyrare mobil du köper, desto längre stöd kommer du sannolikt få i mjukvaran. Så om du vill ha bra funktionalitet över lång tid, men även en telefon som inte öppnar upp dig för massa säkerhetshot när det har gått några år, så är det bättre att kolla på dyrare modeller från de etablerade spelarna. Intressant. Ja, men det där var ju väldigt, det var ju faktiskt väldigt intressant att höra just om det här. Och sen har man väl alltid den klassiska 3,5 mm uttaget, finns det eller ej? Ja, precis, exakt. Och där kan det vara en fördel med att köpa en budgetmobil, för att det är ju allt vanligare i budgetmobil. Just det, att just det, det är någon som brukar ha. Kan jag använda mina gamla hörlurar? Ja, men spännande. Var det någonting mer du skulle vilja tillägga om när det kommer till just jämförelserna mellan de här prisklasserna, utöver som det vi har gått igenom? Alltså, jag kan ju säga så här att om man har köpt en mobil som inte har varit en flaggskeppsmobil tidigare och blivit besviken, så tycker jag att man ska omvärdera sin bild av hur smartphones är nu för tiden. För smartphones har blivit lite som bilar, kan man tänka sig.
Att det finns bilar som inte kostar så mycket. Så finns det bilar som kostar ganska mycket. Så finns det bilar som kostar jättemycket. Ja. Skillnaderna för många vanliga användare när man ska köpa en bil är kanske inte så stora rent praktiskt. Mm. Man kan ta sig från punkt A till punkt B nästan oberoende på vilken bil man köper. Och det är ju för att den tekniken har blivit så kommodifierad, så allmänt tillgänglig. Ja. Så att de, även de billiga bilarna, gör ett väldigt bra jobb. Mm. Och precis så är det på smartphones nu för tiden. Så var det inte för 5, 6, 7 år sedan. Att då var det definitivt så att de billigare mobilerna var ganska dåliga ofta. Mm. Nu så får man väldigt bra användarupplevelse även genom i lägre prisklasserna. Ja. Så man måste inte utgå ifrån att man måste ha en flaggskeppsmobil för att få en användbar smartphone. Så är det verkligen inte nu för tiden. Nej. Lägger man sig i 4-5 tusen kronors klassen till exempel, så kommer man få en jättebra produkt. Och betala kanske hälften så mycket eller en tredjedel så mycket som de riktigt dyra flaggskeppsmobilerna. Och där tycker jag det är värt att läsa lite mer om i tester sådana saker om hur bra olika modeller är. Och fundera på dina behov. Att utgå ifrån att telefoner är som de var förr i att de billiga mobilerna inte var så bra. Nej. Det stämmer inte. Det har vi kommit ifrån helt enkelt. Precis. Toppen. Vi blir så himla, himla medvetna om saker här. Det är så himla härligt. Det är en massa nya saker. Ja, men då tror jag att vi tar och går vidare då från det här lilla segmentet. Och så ska vi försöka kika lite på det som vi har pratat om här nu då, jag och Joel innan, och lite insidan av mobiltelefonen och lite så här. Och sen vill jag gärna höra lite så här trevliga skötselråd kanske på slutet också. Ja, det ska jag kunna läsa. Då tänker jag mig lite så här frågeställningen, så här, men vad sitter vart i mobilen och hur stor roll spelar det hur de har byggt upp de här mobilerna och hur stor roll spelar det för mig som konsument? Mm. Mycket bra fråga. Det korta svaret är att exakt hur en smartphone är designad har relativt liten betydelse för dig. Ja. Det kan däremot ha betydelse vilka storlekar till exempel på komponenter som tillverkare har valt beroende på vad man prioriterar. Mm. För att ta ett tydligt exempel så kan man säga till exempel så att Apple har varit en tillverkare som har haft ganska små batterier i sina produkter. All right. Ja. Det har varit för att man har prioriterat andra komponenter och tyckt att det finns andra komponenter som är viktigare. Mm. Ett väldigt tydligt exempel om man öppnar upp en iPhone är att vibratorn är väldigt stor. Mm. I en iPhone i jämförelse med andra tillverkares produkter. Och anledningen är helt enkelt att Apple tycker att det är viktigt att man har en taktil och nära känsla till produkten och dess mjukvara. Ja. Så att vibratorn är jättebra. Så att när man scrollar i menyer och sådana saker så får man en feedback in till handen som känns naturlig och som känns intuitiv. Medan andra tillverkare har jättesmå och kanske ganska dåliga vibratorer. Och istället väljer att lägga det utrymmet som Apple lägger på vibratorer på batterier till exempel. Mm. Där man kanske tänker att men hur bra vibratorn har inte så stor betydelse om telefonen är död. Nej, precis. man prioriterar på olika sätt och det gör ju att man har en annorlunda design på insidan. Mm. Sen finns det ganska stora skillnader på hur man väljer att designa sina produkter när det gäller upplägg. Ja. Och det här kanske är mer för den som är väldigt tekniskt orienterad, för att det har inte jättestor betydelse som konsument. Men Nej. Man kan till exempel säga att vissa tillverkare som Apple till exempel har en väldigt enkel design. Ja. Som har till exempel moderkortet på ett ställe. Sen är det ett extremt avancerat moderkort visserligen. Ja. Men man har inte massa anslutningar till andra dotterkort eller liknande inne i telefonen. Jaha, men det har andra utan, då, till exempel. Ja, precis. Det är ganska vanligt med Android-telefoner att man har moderkort på den övre delen av telefonen. Ja. Sen har man andra anslutningar och liknande längre ner. Okay. Och för att koppla ihop dem så behöver man ha långa band som sträcker sig. Alltså väldigt tunna anslutningar som sträcker sig på insidan av telefonen. Okay. Så att om man öppnar upp många Android-telefoner så ser de mer komplicerade ut för att de har inte riktigt lika, jag kan beskriva det som ren design när det gäller just det. Sen har det jättemånga praktiska fördelar att göra på det sättet. Så att göra så som Android gör, det har en praktisk fördel.
Ja, precis. Det finns fördelar både och rent ingenjörsmässigt. Ja. Så att det är inte så att det ena är mycket bättre än det andra. Men om man tittar på olika telefoner så kan de se väldigt olika ut. Just för att man har valt att designa på olika sätt. Mm. Sen har du ju val i telefonen som faktiskt har betydelse för dig som konsument. Ja. Och det kan ju vara till exempel vilka komponenter man väljer att ha. Om man har en hörlursport eller inte. Då kan man ju designa telefonen på annorlunda sätt på insidan. Men det har också betydelse för det som vi har snackat om tidigare, om reparerbarhet. Just det. Mm. Att beroende på hur man designar produkter på insidan så kan det vara olika lätt eller svårt att reparera olika komponenter. Mm. Om vi pratar om Apple till exempel så är det väldigt enkelt att reparera skärmen och det är väldigt enkelt att byta ut batteriet på en iPhone. Okay. Däremot så har du en baksida som är gjord av glas. Ja. Och om den spräcker så vill du ju byta ut den. Ja. Så som en iPhone är designad så är glaset en fundamental del av hela konstruktionen. Mm. Så att man kan i princip inte byta ut det. Utan det man gör då är att man lämnar in den till Apple och sen får man en ny telefon tillbaka. Ja. Och det gör att en krossad glasbaksida på en modern iPhone kan kosta allt mellan 5 och 7 000 kronor att byta ut. Mm. Och det är ju på grund av prioriteringarna som man har gjort. Man vet att skärmen är inte så bra om den krossas. Den krossas ganska ofta. Ja. Och när den väl är krossad så är det lite svårt att använda telefonen ofta. Och batteriet är den enda komponenten egentligen som slits på något bra, större sätt. Så därför så vill man kunna byta ut den enkelt. Ja, right, right. Men du sa att det var enkelt på den där. Hur, alltså gör man det, kan man göra det själv som lekman eller bör man lämna in den? Den ser ju rätt tät ut. Definitivt. Nej, när jag säger att det är enkelt så är det definitivt enkelt för en professionell person. Så vi har inte kommit riktigt så långt tyvärr att man kan byta ut den som konsument. Det hade varit jättetrevligt. Ja. Om man är lite insatt så kan man definitivt göra det med en hårfön och rätt verktyg. Som sagt, det finns lite olika prioriteringar som man gör som ändå påverkar konsumenten på något sätt. Och då är reparerbarhet en av de sakerna. På samma sätt så har Samsung till exempel en design som faktiskt prioriterar baksidan ganska mycket. Det är ganska billigt och enkelt att byta ut en baksida på en Samsung-telefon. Ja. Men många, särskilt av de äldre modellerna som hade rundade bildskärmar, var väldigt svåra att reparera många andra komponenter och särskilt bildskärmen. För att när bildskärmen är rundad så blir den väldigt skör. Aha, så det kan vara svårt till exempel att byta ut en komponent som ligger i närheten av bildskärmen utan att råka förstöra bildskärmen också. All right. Och detta är ju, som med all ingenjörskap så finns det fördelar och nackdelar med olika lösningar. Ja. Men de drivs ju av de här interna prioriteringarna som man väljer att göra helt enkelt. Ja, men just det där, nu kommer jag ställa en fråga som jag antagligen har funderat väldigt länge på. Men som jag äntligen kanske har möjlighet att få fråga. Men just det här med batterier, någon gång verkar det som jag har gjort ett val att byta. Alltså att man inte ska kunna byta ut det här själv. För det, så vitt jag vet så finns inte den möjligheten längre att köpa ett separat batteri. Och bara, men här har du ett nytt. Nej, precis. För det finns inte. Och finns det någon vettigare anledning än att det är soft om ni köper nya telefoner? Ja, det är det definitivt. Ja. Och det är ingenjörsanledningar. Det är att om man ska ha ett utbytbart batteri så behöver man ha ett bakstycke till exempel som går att byta ut eller ta av relativt enkelt. Ja, ja. Och om man vill ha en telefon som känns lyxig eller bra i handen så är det väldigt svårt att göra båda de delarna. Så att om man prioriterar vid designen av produkten att den ska vara väldigt kompakt och kännas väldigt gedigen i handen, så är det svårt att göra det. Utöver det så om man ska ha ett batteri som kan bytas ut så behöver man en plats för batteriet att ligga och den behöver vara relativt ordentlig så att batteriet ligger bra där och så man inte råkar göra sönder någonting annat när man byter ut det. Och det tar helt enkelt plats inne i telefonen. Mm. Så med moderna telefoner så är det väldigt viktigt att utnyttja så mycket av utrymmet man kan. Ja, precis. Och då vill man kanske inte lägga det på en plasthållare för ett batteri. Mm. Så att det kommer till stor del av sådana prioriteringar.
Sen kan ju det potentiellt vara så att när tillverkare blir lite motiverade av att ha en mer hållbar design som vi har snackat om här tidigare, så tror jag definitivt att, att om tillverkarna lägger manken till så kan de hitta några bra lösningar om de bara vill. Ja. Men det har ju varit andra faktorer som har drivit hela marknaden från att vi var ju vid en tidpunkt där alla telefoner, bokstavligt talat alla telefoner, hade utbytbara telefoner. Eller förlåt, utbytbara batterier. Ja. Men nu är det ju raka motsatsen. Ja, ja, precis. Precis. Men det finns, visst finns det väl en, jag är ju lite förtjust i den här, vad heter den då? Fairphone har väl någon slags variant om man kan göra det. Men den finns inte på svenska marknaden så vitt jag vet, va? Den finns till viss del faktiskt. Det går att köpa en Fairphone 2 i Sverige. Aha. Det gör det. Det finns ett fåtal butiker som säljer den. Men som du säger så är ju detta ett undantag. Och det är ju en tillverkare som är väldigt liten. Men om man tycker att hållbarhet i en smartphone, både från produktionen till hur produkten är designad, så är Fairphone ett av väldigt få alternativ som prioriterar. Ja, precis. Jo, men det är väl lite deras, det är deras sales pitch helt enkelt. Så det ska vara hållbart helt enkelt. Så vi kan egentligen komma fram till att det finns inte så mycket som egentligen spelar någon större roll för konsumenten, har jag förstått det, i den här uppbyggnaden per se. Det är ingenting som egentligen kommer ändra min upplevelse i mångt och mycket. Inte på den nivån att du behöver veta hur den är designad exakt på insidan. Utan det är mer de här sekundära faktorerna, som till exempel reparationskostnader för olika komponenter, som i slutändan har betydelse för dig som konsument. Ja. Sen tycker jag det är jätteroligt att titta på olika smartphones, hur de är designade på insidan, som fan av ingenjörskap. Ja, ja. Men bortom det så är det definitivt så att det är ju de sekundära effekterna som är intressanta. Ja, och det där med reparationskostnad, det leder ju oss ju ganska smutt in på hur undviker jag det här genom att ta hand om min smartphone på det bästa sätt. Här känns det som att du har en uppsjö av supertips, husmorstips från Joel Oskarsson. Absolut, absolut. Ja, vi kan börja med de väldigt uppenbara. Ja, sätt ett skal på din telefon. Det skyddar det här, de här komponenterna som är lätta att göra sönder. Ja. Skal finns av massa olika designer. Ofta kan man göra dem mer praktiska. Till exempel så har ett plånboksfodral, så blir man av med plånboken också. Men oberoende på varför du vill ha ett skal, så måste du nästan ha ett skal om du bryr dig om din telefon. Mm. Jag personligen testar alla telefoner utan skal, men det är för att jag vill veta hur de är utan skal. Ja. För att, ja, om jag ändå testar telefonerna så får jag väl göra det ordentligt. Ja, ja, precis. Ja, men det kan jag förstå. Men normala användare bör ha skal. Sen finns det ju skärmskydd också. Och de är inte riktigt lika viktiga. Och de gör sällan särskilt mycket för att skydda mot stötskador. No, okay. Det de kan göra är att de kan ta emot mycket av repor. Mm. Där så är det däremot så att om man inte bryr sig om väldigt små repor, så är det relativt svårt att repa modernt glas. För det är väldigt hårt material. Du kan ta en kökskniv om du vill och trycka nästan hur hårt du vill mot skärmen. Den kommer inte att repas för att metallen är mycket mjukare än vad glaset är. Mm-hmm. Så om det är någonting du gör så repar du din kniv istället. Och det vill man inte heller göra. Nej, precis. Exakt. Det är inte någonting jag rekommenderar. Do not try this at home, så att säga. Ja, ja, precis. Men skärmskydd kan ta några av de här reporna på skärmskyddet, så får man byta ut det helt enkelt. Ja. Men om det är någonting man väljer mellan här, skal eller skärmskydd, så skulle jag starkt rekommendera ett skal. Mm. Och vill man ha ett skärmskydd och tycker att det ser bra ut, många tycker att det ser lite konstigt ut eller att det inte känns riktigt bra under fingret och sådana saker, ja, så är det, så har ni mitt godkännande att slippa skärmskydd. det är okej. Okay. Ja, sen har du ju då batteriet. Ja, just det. Ja, mm. Och det är ju det som slits i en smartphone. Precis. Ja. Det finns andra saker som kan gå sönder, men det är det som slits. Det är en förbrukningsvara. Yes. Och därför så behöver man använda det här batteriet så lite som möjligt. För en förbrukningsvara tar ju slut desto mer du använder det. Ja. Riktigt så enkelt är det dock inte med batterier. Nej. Och här så vill jag att ni som lyssnar, lyssnar lite extra noga nu. Ja, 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 att det finns så mycket myter kring det här. Att det finns rekommendationer som går runt som är väldigt, väldigt dåliga och som är väldigt utdaterade.
För att många av de här rekommendationerna baseras på batteriteknik som vi inte använder längre. Mm. Så mina rekommendationer baseras på forskning som har gjorts av just litiumbatterier som används av smartphones. Och då är det så att det finns tre saker främst som batterier, moderna batterier slits av. Det är användning, det är värme och det är urladdning. Mm. Det enklaste rådet baserat på de här sakerna att ge ut är att du bör ladda din telefon ofta. Mm. Det är nämligen så att det sämsta du kan göra med ett modernt litiumbatteri är att ladda ur det helt. Det bör du aldrig någonsin göra. Aha. För att om du laddar ut ett litiumbatteri så kan det ta ganska allvarlig skada på den nivån att om man, detta händer väl sannolikt sällan för just telefoner, men om du laddar ut ett litiumbatteri till noll och sen låter det ligga där en stund så kan det helt sluta fungera. Och anledningen till att det helt slutar fungera är att det tar väldigt mycket skada när det laddas ur helt. Mm-hmm. Så att du bör i livet sträva efter att aldrig komma nära botten av ett litiumbatteri. Och det är anledningen till att min rekommendation är att ladda din telefon ofta. Ja. För desto oftare du laddar telefonen desto mindre är sannolikheten att det kommer komma ner till noll eller i närheten av noll. Ja. Sen finns det gott om rekommendationer på nätet om du söker som säger att du bör hålla ditt batteri mellan 40-80% brukar de säga. Ah, okay. För att det är inte bra om batteriet ligger på 100%. Nej. Och det är helt korrekt. Det är tekniskt sett bättre att ligga mellan 40-80% än att ligga på 100%. Mm-hmm. Men varför? Att gå runt och rekommendera till konsumenter att de aktivt ska tänka på exakt vilken batteriprocent de har och hålla den mellan 40-80 är inte riktigt gångbart. Nej, den är lite svår. Men varför ska man vara just i det här, just mellan de här siffrorna då? Det är helt enkelt för att det är där batteriet är som mest stabilt. Okay. Precis på samma sätt som att det kan ta skada när man ligger på 0% så kan det tekniskt sett ta liten skada vid 100%. Ah. Men den effekten är jätteliten. Mm. Så därför så brukar jag helt enkelt säga att man ska bortse från det. För att det är en så liten effekt. Och de positiva effekterna av att aldrig nå 0% eller i närheten av 0% är så mycket större. Mm. Att det är bättre för dig om du tycker att det är enklare att bara sätta i telefonen och ladda den så ofta du kan. Så att det är min enkla rekommendation. Ladda din mobil ofta. Ja, vi fick en fråga här som kan vara en konspirationsteori då. Betyder det att telefoner visar 100% fast den inte är det så att folk slutar ladda? Förstår du frågan? Inte vad jag vet. Däremot så finns det funktioner som är designade för att undvika det här problemet med 100%. Mm. Och det finns på både vissa Android-telefoner men även på iPhone. Mm. Och det är så att om man har som rutin att ladda sin smartphone över natten så kan telefonen märka av din rutin och under stora delar av natten inte ladda upp till 100%. Utan de kan ladda upp till exempel till 80% och sen en timme innan du ska gå upp, då laddar den upp till 100%. Ja, det här känner jag igen. Jag tror att jag har det. Förlåt. Precis, ja. Nej, det är inget fan. Så på det sättet så görs ju detta automatiskt. Mm. Och det är lite detta jag menar när jag säger att du ska alltid ladda den så mycket som möjligt. Är att min filosofi kring teknik är att vi ska försöka anpassa oss så lite som möjligt till tekniken. Mm. Och många av de här problemen, tekniska problemen, har tillverkarna redan löst i mjukvara och i hårdvara. Ja. Så att jag brukar alltid bara säga, ladda din telefon så ofta som möjligt. Resten löses automatiskt och nackdelarna med att vara jättenoga med exakt vilka procent man ligger på är större än vad fördelarna är helt enkelt. All right. Sen kan jag säga en annan sak som påverkar batteri. Jag sa att det var användning, det var värme och det var urladdning. Värme är en sån punkt som är värd att notera. Lägg inte din telefon i brinnande solhetta. Det är inte bra. Särskilt inte för batteriet. Check. En annan sak som inte är bra för batteriet är faktiskt till exempel när man gamar jättemycket på sin telefon. Ja. Om man vill använda den för gaming så blir det ju svårt att undvika det. Men en faktor som inte nödvändigtvis är nödvändig för dig som skapar värme är snabbladdare. Jag har snackat om att många tillverkare inkluderar väldigt snabba snabbladdare i lådan. Ja, just det. Ja.
De kan vara jättepraktiska om man bara har 15 minuter på sig när man ska duscha väg på nästa sak och behöver lite, ha lite mer juice, så ja, är de jättepraktiska. Men man bör inte använda dem som standardladdare. Nej, okay. Om man har som rutin att ladda över natten till exempel, då är det onödigt att använda sig av de här snabbladdarna. Mm. För när de laddas så snabbt så skapas det väldigt mycket värmeenergi i batteriet. Och det är inte bra för batteriet helt enkelt. Okay. Så att använda snabbladdare kan vara praktiskt. Men det är ingenting som jag rekommenderar att använda som på rutin. Nej, all right. Mm. Nu fick vi en fråga här just om trådlös laddning. Då är det någonting som kan slita på batteriet på något sätt i så fall? Precis. Det är i sånt fall endast på grund av den värmealstring som skapas. Mm. Och det beror lite på implementering från telefon till telefon. Vissa tillverkare är väldigt konservativa och tillåter ganska låga effekter av just den anledningen. Mm. Medan vissa tillverkare har helt extrema snabbladdningsfunktioner för trådlös laddning. Ja. Så att det är definitivt så att trådlös laddning är inte en riktigt lika effektiv teknik som trådbunden. Och en del av ineffektiviteten kommer i form av värme. Så på det sättet så är kanske rent teoretiskt trådlös laddning lite sämre än trådlös laddning. Mm. Men jag skulle säga att om du laddar din telefon oftare och får bättre rutin på att ladda din telefon på grund av att du använder trådlös laddning, mm, då är det mycket bättre än de negativa effekterna som trådlös laddning kan ha. Nu ska vi se här, jag tror vi fick en till fråga här också. Är inte det också något som telefonerna också då bör kunna ställa in? USB-C kommuniceras väl med laddaren om vilken spänning som ska skickas? Mm. Inte 100% säker på vad han menar, men jag kan ju säga att många laddare är kompatibla mellan varandra på grund av USB-standarder. Ja. Så att en laddare som är en snabbladdare åt en specifik modell kan ju fungera med andra modeller också. Men oftast inte med den här snabbladdningsfunktionen till fullo. Okay. Men om frågan är om man kan kommunicera på något sätt beroende på användarmönster. Till exempel om man kopplar in den på kvällen. Ja. Hade det varit jättebra då om snabbladdningsfunktionen inte aktiverades. Ja, precis. Den funktionen borde rent teoretiskt finnas, men vad jag vet så finns den tyvärr inte. Nej. All right. Jag har ju lärt mig. Jag är 100% en som har trott på myten i så fall att det är, så här, det är bra om den får liksom ladda ur och sen får man ladda tillbaka den igen. Jag var där i så fall. Nu har jag lärt mig. Det förstår jag. Det är helt rimligt. Bara för ett eller två år sedan så publicerades det en artikel som TT skrev, tror jag, i jättemånga svenska tidningar som hade råd för smartphones om hur man ska hantera batterier. Ja. Där råden var bokstavligt talat från 1980. de var inte så bra. Men så att, när den artikeln publicerades så bara insåg att där hade vi 10 000 personer till som tror på konstiga rekommendationer. Så att det är helt rimligt att man hör talas om de här sakerna och tror på dem. Men hoppas att vi har rätt ut det nu i alla fall. Ja, men nu har vi verkligen det. Jag ska ladda ofta. Ofta, men inte över 80%. Det ska ligga mellan 40-80 här. Jag kommer vara nitisk till en början, men det kommer vara bara en kort period. Ett allmänt råd i relation till detta som inte handlar om hur man använder telefonen, utan om man väljer telefon. Ja. Så är det så att desto bättre batteritid du har, desto större batteri du har, desto mindre sannolikt är det att du kommer nå 0% vid något tillfälle. Så att väldigt bra batteritid behöver inte nödvändigtvis handla om att du behöver så mycket batteritid. Nej. Utan det kan ge en produkt som har en längre livstid helt enkelt innan batteriet behöver bytas ut. För desto bättre batteritid du har, desto mindre kommer du slita på det, för desto mer sällan kommer du komma ner till de här låga procenterna. Så det finns en definitiv anledning till att välja en telefon som kanske har bättre batteritid än vad du egentligen behöver. Ja. Smart. Det var ju faktiskt, det känns nu när du berättar det så känns det ju extremt logiskt också. Att det är så, men då kommer du inte gå ner till noll så lika ofta. Har du något mer husmorstips att bjuda på?
Inte jag tycker som... vi kan avsluta med en väldigt speciellt tips, för jag har inte så många breda tips. Nej, nej, jag är taggad. Och detta är en lite så här favoritgrej som jag har, just som handlar om iPhone. Okay. Om du köper iPhones modeller som är gjorda av rostfritt stål, okay, så kan du fundera en extra variant, en extra gång på att kanske välja den vita modellen. Yeah. För att det rostfria stålet är inte behandlat med någon färg. Så om du repar den så kan du själv polera upp sidorna så att de ser riktigt snygga ut när du ska sälja dem för andra hand. Snyggt! Det där var ett riktigt husmorstips. Yeah. Det var extremt specifikt. Vad härligt. Ja, tack så jättemycket för de här fina tipsen och förklaringarna. Och då har vi kommit till att visst är det dags för att avrunda för dig ikväll, Joel. Är det någonting mer du skulle vilja skicka med oss innan vi säger hej då? Jag skulle vilja säga att var en informerad konsument, för då kommer du köpa en smartphone som passar dig så bra som möjligt. Och dessutom så kan du hjälpa till i hela världen att trycka utvecklingen i rätt riktning. Så var informerad, läs många tester. Vi har jättebra tester. Det har även konkurrenter till oss. Läs många olika tester och ta ett informerat beslut. Och tänk på att du behöver inte köpa den dyraste modellen. Det finns bra modeller som troligen kan vara bra nog för dig också, för till billigare pengar. Precis, och jag vill påminna än en gång om att surfa in då på surfa.se, just där Joels smartphone-guide finns med en nästintill outtömlig informationskälla. Yep. Så där tycker jag verkligen att ni ska ta och kika in. Joel, jag vill tacka så jättemycket för att du var med oss ikväll. Det har varit jätteroligt och jag kommer gå hem med väldigt mycket mer information här uppe om smartphones, och så att jag också kan göra ett informativt och medvetet val när det är dags för mig att köpa en ny. Kanske dags att skrota min Sony Xperia som jag köpte för 5 år sedan. Det har varit kanske. Nöje att vara här. Jätteroligt. Super. Tack så mycket. Stort tack, Joel. Vi hörs, och tack än en gång. Tack än en gång. Tack. Hej. Då så. Det var allt för oss ikväll, och det här var då sista sändningen den här veckan, det vill säga första veckan av Webbhallen-festivalen. Men vi är tillbaka igen på onsdag klockan 18.00, och då kommer vi att prata TV. Och då kommer ni också få träffa ett välkänt ansikte för er som har tittat på de här tidigare sändningarna. Tack för oss ikväll, och vi ses igen nästa vecka. God kväll!